Ja, från. Eller riddare orden. Oj. Jordstrålning i centrum. Klockan 18.45. Tack snälla. Hej med dig. Det här är kul. Det här är kul. Har du redan betalt? Har du redan betalt? Jag har inga oerhörda pengar. Jag kan ge dig urfolks check. men det är sant. Jag jobbar inte för dem. Så. Vill du ha det? Jag fyller den senare. Det är det arbetet i huvudsak gör. Och det här är vad Europarådets resolution 3, 2011. Och det var alltså Europarådets parlamentariska församling. Antingen här i och det är ett väldigt bra sätt. Det vore inte väldigt fel att sända överskottet här. Så här kan det tyvärr se ut numera. Och det här är en dramatisk utveckling det senaste året, därför att för bara 5 år sedan så såg vi inte en sån här anläggning så nära där man får listas. De här basstationerna sitter ju bara några meter upp. Så här kan man inte komma och gå förbi. Jag såg en förskräcklig anläggning med en förskräcklig exponering på väg in hit idag. Det var vid Brommaplan på ett högt hus där. Där sitter det en enorm antennanläggning på taket, runt om hela taket. Och alldeles strax nedanför såg jag, som det var fint väder och sådär, går människor på balkongen där. Och de hade ju alltså sitt huvud ungefär i den här nivån. Jag lyckades ta ett kort från bilen. Jag kan tyvärr inte få in det i datorn, men det är som att bara häpnar, en känslig människa kan ju få hjärtattacker eller hjärnblödning. Ja. Man får alltså få ordning eller? Okej. Tänkte, behöver man ha tillstånd för att sätta ut så massor eller? Ja, de behöver ju ha, de behöver, nej. Nej, det här är ju då vid Johannes Hov, vid den här entrén, någonstans vid Globen. Och det de behöver, det är ju att den här industrin har ju sett till att vi behöver inte någon miljögodkännande eller någonting. Utan ingen bygglov ens från Stockholms stad. Utan det enda de behöver är ett avtal med fastighetsägaren. Så det är det man gör. Och är fastighetsägaren lite tveksam och sådär, då förmodar jag att man sockrar betalningen lite. Så i de flesta fall får man ju med sig. De kan ju betala 200 000 per år för vissa lägen. Eller kanske mer, jag vet inte. Jag har inte kunskap om alla avtal de kan ha. Men det är ju för en del fastighetsägare är det ju väldigt lockande att skriva avtal med den här. Och särskilt om man inte är kunnig om konsekvenserna. Men det här är fruktansvärt. Och här har man alltså mätt upp, jag tror det är någon gång som mäter man väl över 1 miljon mikrowatt per kvadratmeter. Det är skrämmande höga nivåer här. Men vad är 5G som kommer då? Man kommer att alltså sätta upp såna här fyrkantiga boxar och mycket mer antenner. Nya starkare, de kallas för fasstyrda gruppantenner som kommer att kunna rikta strålningen i väldigt starka koncentrerade pulser. Man kommer att sätta de här närmare bostäder man får. Det ser vi ett perfekt exempel på. Men man kommer även att installera, sätta en mindre basstationer på lyktstolpar. Man börjar introducera den här tekniken i lampor, gatulampor. Och strålningen blir väldigt mycket högre och mer koncentrerad och mycket farligare. Man kommer att använda sig av högre frekvenser, 3,5 till 60 GHz. 60 GHz har man släppt helt fritt, det får man använda här och vill. Det är som Wi-Fi 2,4. Behöver du inte tillstånd för att använda.
60 Hz är fritt att använda. Så behöver inte ens tillstånd från PTS. För övriga frekvenser typ 3,5 för att sätta upp de här, så måste den operatören ha en tillstånd för att få sända de frekvenserna från Post- och telestyrelsen. Och man kommer också att sända det i olika konsumentprodukter, i fordon och sådär. Men summa summarum, 5G kommer att leda till en massiv ökning av mikrovågstrålningen som vi vet är skadlig. Och från en redan hög nivå som vi hade redan från 4G som gjort många människor sjuka. Och det här är en väldigt bra illustration av 5G som jag har kopierat från ny teknik för ett år sedan. Och den visar ju då hur det är tänkt att 5G ska rikta de här strålarna. Och så en person som går här på gatan kan träffas då av riktade strålar från, för att det ska bli så mycket mer effektivt. 5G ska ju marknadsföra som fantastiskt därför att du ska kunna ladda ner så mycket information på väldigt kort tid. Men vi har ju en baksida när du ska åstadkomma det här. Det innebär mer strålning. Det innebär väldigt starka pulser av strålning. Och riskerna är helt outredda. Så det är ju så här det kommer att se ut. Man kommer att liksom sända så här med hjälp av de här fasstyrda gruppantenner som är så, alltså i varje basstation så har du många fler små antenner jämfört med tidigare system. Och de kommer att kunna koncentrera strålningen så att när du träffas av det där kan det bli väldigt effektivt. Och mikrovågstrålning som man använder i den trådlösa tekniken, det är ju sånt man använder tidigare i militära system. Och det här med fasstyrda gruppantenner, den här tekniken som man ska använda i 5G, den är egentligen utvecklad för radar där man koncentrerade också strålningen i smala stråk för att få högre effekt och gå längre. Och även i militära där vapen och informationshämtning, mikrovågsugnar sänder ungefär på samma frekvens som en mikrovågsugn. Och wifi, bluetooth och sådär som vi har nu, allt det här. Och det här är ett diagram som jag har tagit på en presentation som är gjord av en person från Huawei, alltså Ericssons konkurrent från Kina. Och jag har lagt upp det här för att visa att det handlar om mikrovågor. Men för att media som inte vill att ni ska få känna dem och förstå riskerna och även strålsäkerhetsmyndigheten säger hela tiden att det handlar om radiovågor. Det är för att radiovågor låter lite snällare, det är ingen tvekan om det. Därför att till och med Huawei skriver att 5G använder sig av mikrovågor. Ja. Om ni kanske kommer ihåg så hette ju en avdelning på Ericsson tidigare som de sålde sig för ungefär 20 år sedan, sålde de det bolaget till Saab. Det hette ju Ericsson Microwave Systems. Det var deras avdelning eller deras division som jobbade med militära applikationer av mikrovågor. Det är alltså samma frekvenser som man använder i 5G och 4G. Det är liknande frekvenser. Det handlar om mikrovågor. Och mikrovågor börjar från och med 300 MHz. Och GSM har vi på 900 MHz, det vill säga tre gånger så mycket. Vi har 3G som ligger på runt 2 GHz och vi har Wi-Fi som ligger på 2,4. Och vi säger ju inte radiovågsugn. Eller hur? Det kanske de gör på Strålsäkerhetsmyndigheten, men internt, när jag tvivlar. Problemet är att Strålsäkerhetsmyndigheten skriver ju om mikrovågor, en sektion på sin webbsida. Kan ni gå in och kolla? Där står det mikrovågor, men då avhandlar man bara mikrovågsugnen. Och när det gäller radiovågor, då är det hela allt det här. Då är det 5G och Wi-Fi och sådär. Det är för att mikrovågor förstår folk att det är farligt. Och så här kan det se ut, alltså den forskning som vi nu lutar oss mot och som allt mer tydligt säger att den här strålningen
förutom alla andra skadliga hälsoeffekter, så orsakar den cancer. Vi har väldigt mycket forskning som belägger idag att strålningen orsakar cancer. Och allt fler forskare anser att den här strålningen borde betraktas lika cancerogen som asbest, tobak, dioxin och mera. Det vill säga andra kända klass 1 cancerogena faktorer och ämnen. Och här, det här är en grupp forskare som går igenom att, att man både från militära eller studier av militär som är utsatt för radar och även andra studier av människor som har utsatts i det privata i det civila har sett förhöjd förekomst av cancer på grund av mikrovågsstrålning. Och så här är också, jag har tagit det här exemplet också från, det här är en artikel i New York Times. Soviet halts microwaves aimed at US embassy. På 70-talet betecknade man detta som mikrovågor. Och det var mikrovågor som den dåvarande sovjetregimen riktade mot den sovjetiska, det vill säga amerikanska ambassaden i Moskva. Vilket ledde till att amerikanerna protesterade, USAs president protesterade därför att personalen blev sjuka. Bland annat om man visste inte om det var för avlyssning eller för att man ville så att säga, göra de anställda på ambassaden lite mer trögtänkta etc. Eftersom ryssarna hade ju redan på den tiden väldigt god kunskap om de skadliga effekterna på nervsystemet av mikrovågsstrålning. Och vad man använder för frekvenser, det är ungefär de som man jobbar med wifi och 5G nu i Sverige. Det vill säga från 2,4 till 4 GHz. Och man mätte upp strålningen hur hög den var. Den var 50 000 mikrowatt. Och den ledde alltså till betydande ohälsa för den amerikanska personalen. Ja, 50 000 mikrowatt. Det är ingenting mot idag. Nej, precis. Det är väldigt mycket lägre. Det var ändå under det ryska gränsvärdet som redan på 70-talet var 100 000 mikrowatt per kvadratmeter, vilket alltså är 100 gånger lägre än vad vi har i Sverige idag. Häromdagen på Haffariet när jag mätte där så fick jag 110 000 mikrowatt per kvadratmeter. Mm. Ja, det är förskräckligt vad vissa människor är utsatt för i Sverige idag. Och så här ser den ut på nära håll, är en fas, så kallad farstyrd gruppantenn av den mindre variant. Jag förmodar att det är det här vi brukar börja komma se sitta bredvid de större, högre 4G plus antennerna. De sitter och jobbar, de samverkar 4G plus, 4G och 5G. För att åstadkomma den där snabba överföringen. Och så här är det väl också det är tänkt att det ska sitta på elstolpar väldigt nära människor, lite mindre modeller då. Och det här är den där byggnaden jag åkte förbi med vid Brommaplan. Det här är Brommaplan. Här har vi mätt upp 100 000 mikrowatt på 200 meters håll. Och det var här, det var här runt hörnet, det var en balkong. Och här gick människor alltså med sina huvuden helt här. Och det ska ni se sen från Ericssons egen beskrivning av vad 5G ställer till med. Att det är farligt att vistas där. Och det här är från Åkeså i Bromma. Ser inte roligt ut. Vi undrar hur de människor bor som har sina bostäder här. Inte de mår så bra. Det är sådana här. Men det är ju en liten död fläkt under, tack och lov. Va? Det är ju en liten död fläkt alldeles under antennen. Ja. Så på den här strålningsdiagrammen så är det på sidorna i olika lober, men ja. Rakt ner så brukar det vara. Men vi har ju börjat träffa på människor nu som bor rakt under och vänner i alltså lägenheterna och rakt under. Och det är, de mår jättedåligt. Ja. Jag kommer ta upp några exempel på det längre fram. Och här har återigen de här från hennes hår, jag vet inte varför det blev. Men här är Sergels torg då. Också fruktansvärt lågt. Ni ser bilen här, hur kan ni tänka er hur lågt de här sitter. De har också kommit upp under det senaste halvåret. Det borde förbjudas sånt här. Strålsäkerhetsmyndighetens egen personal skulle inte vilja jobba här, kan jag säga.
De jobbar inte i sådana höga strålningsmiljöer. För de vet om. Och det här är från Östermalm. Det här är ju sannolikt också då, de här mindre boxarna från 5G. Det är lite osäkert, men jag tolkar det som det. Och det här är från Ericssons egen presentation av 5G. Och den är väldigt intressant. Det här är vad de kallar för en massiv MIMO-small-cell, alltså en mindre variant. Och det här är ungefär den boxen vi har sett tidigare, det vill säga att den är 60 cm hög och 30 cm bred. Och här är alla små antennelement som finns i, som då kan styras tillsammans i den riktning. Som jag har förstått tekniken. Och det som är intressant är att det man säger exclusion zone för 10 watt för att hålla gränsvärdet är då 1,5 meter åt det här hållet framför antennen och så snett neråt så. Och då ska vi veta att det här eländiga gränsvärdet som är skyhögt alltså, som är absurt högt och alldeles föråldrat. Det skyddar oss bara mot omedelbara uppvärmningseffekter. Det är inte det vi är oroliga för. Eller vi är oroliga för det. Det är klart vi vet sedan lång tid att det är skadligt. Men problemet är att det finns väldigt många andra effekter som inte beror på uppvärmning. Som den här strålningen orsakar. Och det är bland annat ett skadat nervsystem. Skador på hjärnan, på ögonen, cancer och psykisk ohälsa, den här pyttipannan av olika symptom som människor vittnar om och drabbas av. Och sen skadad reproduktion, vi kan göra listan hur långt som helst, jag kommer till det senare. Men det som är intressant i det här, det är ju att här medger man ju att 5G kommer öka strålningen. I den här presentationen som de gör, när de pratar för branschen så medger de ju att strålningen kommer öka massivt med 5G. Därför att det står, de behöver en larger exclusion zone. De behöver alltså en större område där man inte får vistas för att då överskrider man gränsvärdet. Jämfört med 3G och 4G. Och det betyder att strålningen ökar. Ändå går de inte ut och säger att strålningen minskar. Ja, nej, men den här industrin och myndigheterna är så samvetslösa. De ljuger svenska folket rakt upp i ansiktet. Och så här är det en massiv MIMO. Men tidigare var ju en småcell. Och det är en sån här som sitter då. Det är en sån här bred sak som sitter på taket på en fastighet. Och då tänker de sig att här ska man kunna vistas. Utan här i det här området är då som man överstiger det här skyhöga föråldrade gränsvärdet på 10 watt per kvadratmeter. Och som jag kan bedöma, de som stod där vid Brommaplan, de var ju inom det här området. Så jag förstår det, jag undrar hur de mådde efter det där besöket på balkongen. Men det här är ju intressant då. Det här blir området där du inte får vistas av 5G. Om du befinner dig i ett land där man har 100 gånger lägre gränsvärden än i Sverige, exempelvis som Ryssland har haft i många år. Italien har haft det, även om telekombolagen nu lobbar fruktansvärt mycket för att de länderna med 100 gånger lägre gränsvärden ska höja det, bland annat Schweiz. Där har man ju lobbat mycket och försökt med Belgien, jag kommer till det sen. Men så här stor blir då zonen som, där du inte kan vistas om du ska innehålla de här ländernas gränsvärden på 100 gånger lägre. Det är alltså 115 meter så här i den riktningen, i sidriktning. Och då förstår ni, de konstaterar ju själva att det blir ju omöjligt att bygga ut 5G i de här länderna. Om vi inte får dem att höja det. Man har försökt det, men man har inte lyckats med Schweiz. De bibehåller trots starka påtryckningar som bibehåller Schweiz sitt lägre gränsvärde. Och här är ett exempel på hur mycket strålningen, det här tycker jag illustrerar bra hur mycket strålningen kommer att öka med 5G. Det här är exempel Bryssel. Här hade man
när det gällde 3G, ett gränsvärde som man måste innehålla på 24 milliwatt per kvadratmeter. Sedan man skulle bygga ut 4G, då kunde man inte innehålla det här. Så då övertygade man politiker och beslutsfattare att höja det till 100. Vilket är den gräns jag hade på förra bilden, så 100 gånger lägre än vad vi har i Sverige. Men nu för 5G har man övertygat politikerna i Bryssel att höja det till 550 000 mikrowatt. Ja, för de kan inte bygga ut 5G med det där. Och det här är ju en illustration då, som jag ser det, på hur dramatiskt mycket 5G kommer att vara. Och kanske ännu mer. I pulserna kommer det bli väldigt, väldigt mycket mer. Menar du att de har 5G i Bryssel nu? Alltså det är oklart vad de har nu, därför att de har ju infört ett moratorium. För man kommer inte riktigt överens om man skulle kontrollera gränsvärde som skulle, regelverk som skulle gälla. Och jag vet inte om man har löst det. Det senaste jag har hört är att det fortfarande är någon form av moratorium i Bryssel. Och det är ju det här man har konstaterat i olika EU-rapporter också. Det här är en EU-rapport från ITRE-kommitté. Ett viktigt problem med 5Gs ovanliga spridning och hur strålningen ska mätas och kontrolleras. Det är ett viktigt problem. Och det här, de konstaterar ju också det här med fokuserade strålar i ett särskilt område. På ett litet område av mottagaren. Och det kan leda till ökad exponering från högre frekvenser och samtidig exponering från olika signaler som kommer från olika håll. Och det vet man av erfarenhet att om du exponeras från signaler som kommer från olika håll, det säger ju som själv att du bara är en källa, att det blir väldigt mycket jobbigare för ditt nervsystem och din kropp att hantera. Eller hur? Precis som när det blir en pyttepanna av olika frekvenser, det är ju det blir också. Det blir en pyttepanna, det blir mer frekvenser. Vi är redan utsatta för mer än vad väldigt många människor klarar idag. Och då kommer till det här, de här nya. Så risksannolikheten ökar ju för att väldigt, väldigt många fler blir sjuka av det här än tidigare. Och de konstaterar också att 5G-signalerna varierar kraftigt över tid och är oförutsägbara. Det låter ju betryggande. Eller hur? Och vi som jobbar med den här frågan, vi vet ju inte riktigt, klarar vi av att mäta det här? Det vi har ju olika instrument för att mäta. Nu har jag bara tagit med en väldigt enkel liten sak. Som visar att vi har ju en del pulser här. Helst kan man ju ligga ner på grönt. Men nu när det gäller 5G så behöver man ju kanske då behöver man ju lite mer bättre mätare. Och framförallt är vi osäkra på hur ska vi kunna mäta 60 GHz. Det finns ingen mätare på marknaden som mäter 60 GHz. Och det är fritt för dem att använda. Nu ska vi kunna kontrollera vad det är de gör. Wi-Fi och upp till 3,5 kan vi möjligen mäta. Men hur ska vi mäta 60 GHz? Det finns ingen mätare på marknaden. Och det har inte kommunerna heller? Nej, de har överhuvudtaget inte en sån här enkel mätare. Har de inte. Men det är ett allt viktigare instrument att man skaffar mätare. Det rekommenderar alla nu att skaffa egen mätare för att kunna kontrollera vad man utsätts för. Både i hemmet och på jobbet och i barnskola. Och särskilt som strålningen kommer att förändras, väl kan förändras från en dag till en annan väldigt snabbt. Man sätter upp en basstation i din närhet. Då har du ett helt annat strålningsexponering. Här inne har vi i alla fall livligt 13 mikrowatt. Så när jag åkte hit, då var det liksom 70 000 mikrowatt när jag åkte förbi med bilen och skulle parkera. Ja. Jag såg också en förskräcklig sak. Man bara ser det väldigt snabbt på Essingeleden. Det såg ut att vara också nya, feta basstationer som sagt bara 2 meter upp. Jättenära, alldeles alltså nära vägbanan. Och så rämmer de omkring i stan hela dagen, men jag måste säga att det är alltså en ny gata per dag, eller som till exempel jag bor i Bålsta, helt plötsligt från en av dem till den andra, så är en dödens väg, den tjuter oavbrutet, så ingen går i säker. Nej, ingen går säker, nej. Ursäkta mig, får jag fråga dig, finns det någon central där de
styr de här masterna ifrån. Hur de kan sätta upp lite olika frekvenser. Det finns ju, eller hur? Alltså, det vet jag inte. Jag måste säga att jag vet inte. Men jag förmodar att varje operatör styr väl sina basstationer. Hur är det frågan? Den hördes inte ut. Ja, om det finns någon central som styr uteffekten på basstationerna. Jag vet inte. Jag har väl en delsvar. Nu och då så blir det sådana här varpmönster på himlen. Jag misstänker att det är mobilantennerna som används styra för att lägga upp den här energin som gör de här vågmolnen. De här skelettmolnen? Ser nu och då. De här strandsands, som ser ut som en strandsand. Ja, precis. Det som de trodde var föroreningar av fyrverkerier och sånt. Nej, utan att målbildningar är som kammar ungefär. Nej, så mycket har vi, tack och lov inte. Ja, vad ska jag säga? Rand efter rand. Alltså ett randmönster. Det händer ganska ofta att man får se det på himlen. Och sprutningarna, det hjälper ju till. Så det syns på den här delen. Och var är centralen? Djupa staten kan vi säga. Det skulle kunna vara militära radar också. Vad sa du? Särskilda militära radaranläggningar. Det är en del. Ja, det är en annan. Ja, men tillhör ju samma koncept. Vad sa du? Tromsö? Tromsö. Det är en forskningsstation. Jaha. Ganska stor. Jag kan bara fortsätta då att det här vi gått igenom redan lite, men den belgiska Post- och telestyrelsen konstaterade alltså i en rapport 2018 att 5G kan inte byggas ut om man inte höjer gränsvärdet kraftigt. Och förutom att man höjde då till 550 000 så rekommenderar man att du ska ha möjlighet att gå upp till 4 miljoner 600 000 mikrowatt temporärt. Det säger ju någonting om de starka pulserna som man avser att sända med 5G. Därför att det här är en anpassning efter telekombolagens behov. Det är inte en anpassning efter vad folket tål. Vi har ingen aning om någon enda människa på de här pulserna. Förmodligen inte. Vi vet redan tillräckligt mycket om riskerna för att ställa på. Och sen var det ju så att det blev stopp och jag vet inte riktigt hur läget är idag. Det är temporärt stopp, det man kallar för moratorium i Bryssel. Jag vet inte riktigt hur situationen är idag. Vi behöver uppdatera oss ständigt. Men det finns då länder där man har varit mer kritisk. Över 50% av befolkningen i Schweiz motsätter sig 5G enligt en undersökning i en dagstidning eller att genomföra. Någon sån undersökning görs ju inte för Sverige förstås, för man vill ju överhuvudtaget inte veta vad svenskarna anser. Vi ska ju bara tvingas på det här. Man frågar inte vad vi tycker. Vi ska ju vara världsledande i det. Ja, nej, men man frågar överhuvudtaget inte vad svenskarna tycker om det här. Vi ska bara pådyvlas, vi har ingen tavlan. Och är vi kritiska så kallas vi för konspirationsteoretiker, foliehattar och ryska troll kallas vi också för. Va? Vi är en del av en rysk anti-västkampanj. Ja, på något plötsligt lustigt sätt har vi blivit det. Efter alla år. Ja, men i Genève så har man stoppat 5G tillfälligt i tre år framöver. Det gjorde man för ett år sedan. Och i Bryssel som sagt var, sen enligt uppgift då från Stop 5G i Italien, när jag sa kompi, jag har inte börjat verifiera det här, jag kan inte läsa italienska. Men det sägs att över 400 kommuner och städer har uttalat motstånd mot 5G i Italien. Så det är lite om att det pågår diskussioner överallt i världen om det här. Men Slovenien, är det lite vad tryggt? De har ju inte fått oss moratorium på första. Alltså det där, Slovenien är ju lite osäkert, ja. Eftersom det blev stopp, men det har också skett ett regeringsbyte. Jag har ingen aning om var läget är idag. Jag läste bara för några veckor sedan att Hawaii var
Hawaii skulle... Ja, du har rätt i. Hawaii har jag missat här. Hawaii har uttryckt motstånd i den, någon typ av parlamentarisk församling, tror jag. Och Kanarierna var första spanska provins som motsatte sig. Okej. Okay. Ja, det var det alldeles tyst. Det är bra att du kompletterar informationen här. Ja. Men som sagt, det är en väldigt stark industri som jobbar stenhårt och använder väldigt tuffa metoder när det uppstår motstånd och för att påverka beslutsfattare. Så att det är väldigt tufft att få till stånd ett stopp. Så att, jag menar, det de har gjort i Genève och i Schweiz är ju verkligen anmärkning. Det är verkligen att höja på ögonbrynen. Ursäkta, men om man kollar kartan för 5G just nu, här och nu, finns det en karta på internet. Ja. Genève står mitt i brand. Schweiz står också överallt 5G. Mm. Det är så här att... Washington, Pentagon, överallt är 5G på deras kartor som skulle vara... Från riktiga mobiler. Från riktiga mobiler. Moratoriet i Genève gäller alltså ytterligare tillstånd för 5G och 4G-antenner från ett visst datum då när de beslutade det här. Industrin hade ju redan innan det datumet hunnit sätta upp infrastruktur och hade skaffat sig avtal för frekvenser för 5G. Så de startade ju trots att man regionalt beslutade att införa moratorium. Men jag tror inte de får vidare bygglov för nya basstationer i Genève. Webbsidan heter NPerf. Men jag vet också att det handlar om lite marknadsföring också för telefonbolagen. Men som sagt, om man inte är på plats är det väldigt svårt att kontrollera hur utvecklingen sker från månad till månad. Så alla uppgifter vad det gäller vad som händer med den här frågan i olika länder är ju lite osäkra, för det kan hända mycket över tiden. Men tveklöst så finns det ett stort motstånd i Genève, både bland politiker och även läkarförening. Det finns en förening för läkare för miljön i Genève som har gjort ställningstagande gällande det här. De anser att försiktighetsprincipen måste råda, att Schweiz absolut inte får höja sina gränsvärden, att man måste ha oberoende utredningar etc. etc. mer eller mindre samma som vi säger. Så i Schweiz har man en kritisk läkarkår på ett helt annat sätt än vad vi har i Sverige. Läkarna har nog en högre status, för jag förstår att min bästa vän bor i Schweiz också fortfarande. Här så har ju inte läkarna någon makt alls. De är väldigt... Medan i Schweiz så verkar de ha lite mer frihet. Fast, jag vet inte. Det är svårt att säga när man inte har regelbunden kontakt med Schweiz. Men forskare och experter varnar väldigt kraftfullt för 5G. Och säger att medför stora risker är fullständigt ansvarslöst. Professor Frans Arkofer ledde i början av 2000-talet ett stort forskningsprojekt som var finansierat av EU och som visade att mobilstrålning orsakar genaskador. Väldigt tydligt, det blev bevisat. Trots det lyckades industrin sopa undan detta stora forskningsprojekt som involverade 13 olika forskarlag, laboratorier. Påstår vi fortfarande idag att strålningen kan inte orsaka genaskador, trots att det visades väldigt tydligt redan 2004. Och Lennart Hardell, som är vår främsta forskare här i Sverige på området, han har ju visat att strålningen orsakar cancer. Mobilanvändare har förhöjd risk för hjärntumör. Och han visade ju väldigt tydligt att hormoslyr orsakade cancer redan på 70-talet också. Och han säger att den ökande 5G-exponeringen för 5G-strålningen kan resultera i tragisk irreversibel skada. Så att forskarna använder väldigt starka ord, och Martin Paul säger att vi tar risker med 5G som inget rationellt samhälle på jorden kan tänkas acceptera. Vi håller fullständigt med honom. Det är fullständigt vansinne att tänka sig att man vill utsätta kvinnor, barn, gravida, äldre, hela svenska folket för den här strålningen som
kommer att öka massor. Vi vet redan att den här formen av strålning är skadlig. Och man har överhuvudtaget inte gjort en enda studie som visar att du kan införa det här utan att ställa till med en allvarlig skada. Ja. Djuren skadas ju också. Ja. Insekter då, ja. Fåglar då, hur vi får egen mat och alla av vad vi än har så, vad händer då? Nej, det är också helt outrätt vad det här får för konsekvenser på allt levande i miljön, det vill säga insekter, fåglar. Och så här säger jag, va? Jag konstaterar att insekterna har fått försvinna. Ja, men det kan ju finnas en del andra faktorer också som spelar roll där. Men det här är en del i mixen. Vi har ju Einar Bydals exempel där med Bodös miljö. Han hade en stuga uppe i en nationalpark i sitt bekant en del. Och hade myggplågan tills de satt upp en mobilantenn. Okej. Okay. Sen var det ut på det. Det sista jag såg nu så var att det allra sista jag gick in här var att hon hade skickat till mig att 4 miljoner bin, det stod i mainstream media, har bara plötsligt dött över en stor ute i Italien. Det är idag, vad stod det idag? Ja, idag. 4 miljoner bin, helt plötsligt bara dog. Usch, vad hemskt. Och så här säger läkaren Gerd Overfeldt som var ansvarig för Salzburg Health Department i Österrike. Mängden vetenskapliga belägg för skadliga hälsoeffekter är överväldigande. Jag håller fullständigt med om efter att ha studerat den här frågan i 17 år. Det är forskarnas skyldighet att informera allmänheten. Och det är allmänhetens skyldighet att tvinga regeringarna att tillämpa nya skyddande gränsvärden. Samt informera samhället om hur man kan minska exponeringen. Det vill säga att vi måste själva nu ta över. Han uppmanar oss att själva ta över det jobb som både media, myndigheter och regeringen. Vi måste fösa dem framför oss och informera, ta över deras arbete. Robert F. Kennedy Jr. som alltså är brorson till före detta presidenten John F. Kennedy Jr. och en advokat specialiserad på miljörätt. Han säger att 5G är en stor mardröm, han har engagerat sig i frågan. Han konstaterar också att eftersom det inte finns någon forskning som visar att det här säkert har överhuvudtaget inte studerat några effekter av 5G så är det ett gigantiskt experiment. Det är också något som vi kan hålla med om. Vad man har gjort är att någon har simulerat, att någon har beräknat hur mycket hög strålning kan det bli av 5G. Och då har man sett att 5G kan komma att orsaka uppvärmning av vävnad på grund av att det blir så starka intensiva pulser. Och vi ska veta att det här föråldrade referensvärdet som vår myndighet, Strålsäkerhetsmyndigheten, lutar sig mot, det är ju ett medelvärde över 6 minuter. Detta skyhöga värde. Så håll i er nu. ICNIRPs referensvärde tillåter pulser som är 1000 gånger högre än 10 miljoner mikrowatt. Yes. Så du vet ju, jag behöver inte utsättas för, jag behöver inte bränna mig. Jag hade bara utsatt mig bara för 24 grader. Trots att jag brände mig på spisen, det var bara någon bråkdel av en sekund. Jag fick en brännskada, men det var ofarligt för att om man såg det genomsnittligt över 6 minuter så var det inte särskilt högt. Eller hur? Ungefär samma sak. Det är ungefär samma sak. För en snabb puls kan skapa det av den här strålningen. En snabb puls skulle kunna orsaka omedelbar död i hjärtattack. Vi skriver en rapport från den amerikanska Defense Intelligence Agency redan 1976 när man gick igenom och granskade varför Ryssland hade 100 gånger lägre gränsvärden med deras forskning. Då fann man att det var ju lite intressant för de militära applikationerna. För man såg ju att en snabb puls vid vissa frekvenser och vissa specifika frekvenser skulle kunna orsaka död genom plötslig hjärtattack. Och du kan även skada hjärnan genom att strålningen tränger in i hjärnan och det kan skada den.
Så att det är helt otänkbart att de här, det är flera experter som befarar det. Att 5G skulle kunna orsaka i vissa lägen plötsligt hjärtstopp. Och de som har pacemaker, precis. Helt outrätt. Helt outrätt. De är förstås extra känsliga. Därför att 1987, innan Telekom och Ericsson började associera med det här, då skrev till och med Svenska Arbetsmiljöverket att människor med implantat, och att pacemaker måste vi betrakta som en form av implantat, ska ju inte utsättas för den här formen av strålning i sin arbetsarbete. Tandimplantat också, eller? Alla implantat. Alla med färd. Det finns ju massvis med människor som går med implantat i höfter och axlar och så nu. Och de konstaterade då att även om effekten hålls inom gällande gränsvärden just med hänsyn till det här med 6 minuters average, så kan dessa pulser leda till korta temperaturhöjningar i huden och omedelbara permanenta vävnadsskador. Och det går väldigt fort. Det går ju väldigt fort då. Och när forskare skriver 5G kan vara farligt, det är ett väldigt starkt uttryck. Forskare brukar uttrycka sig väldigt mycket mildare. Men de, när de skriver att 5G kan vara farligt, då är det farligt. Därför att forskare brukar uttrycka sig väldigt, väldigt dramatiskt, nedtonat och sådär. När en större 5G-basstation används, eller när en användare närmar sig en bas, blir strålningen en avsevärd hälsorisk, skrev denna forskare. Och så har vi en EU-finansierad rapport konstaterat att insekter och fåglar kan skadas allvarligt. Och jag tycker att det handlar ju mycket mer om det här med orienteringsförmåga och rörelsemönster. Visst, det kan skadas. Men jag tror, med tanke på dem, vi har ju ett stort antal rapporter nu på handen, där man, utan att man egentligen är utrett orsaken och möjlig koppling till 5G-tester, har sett att fåglar plötsligt har fallit till marken i stora mängder och dött. Alltså de har dött omedelbart, fallit in från träden. Det värsta är att det skulle kunna vara, om det är så, då är det ju allvarligt om man mörklägger det här. Därför att när vi är ju fortfarande bara i början av utbyggnaden av 5G. Det vi ser nu är en västanvind av vad som komma skall. Tyvärr. Det kommer att bli riktigt mycket värre. Egentligen så kan vi väl stryka det ordet kan också, för det är det som existerar i det. Det kommer att bli ännu värre. Ja, men alltså folk tror inte att det händer med själv då när det står kan. Men vi ska stoppa det här nu. Ja. Och sen så har forskare konstaterat också att svettkörteln, de säger att det är 5G så höga frekvenser, det tränger bara in, bara når huden, säger de på här folk. Men vad då, bara når huden och du dränner dig på en spis och du bara når huden, hur känns det? Är det bara huden, hur känns det, eller det liksom gör det ont? Det här är ju hela huden. Nej, men alltså nervsystemet går ut i huden och sen kan svettkörteln fungera som antenner. Det är det man har konstaterat och då på något sätt förstärka strålningen. Men det största argumentet mot det är ju att faktiskt vårt nervsystem går över. Vi har ju känsel i fingrar och sådär. Vi säger ju att vi har ett nervsystem som går ända ut i huden. Så när man rör dig så, då känner du ju någonting. Det är nervsystemet som talar av för dig. Det är inte liksom frånkopplat från övriga kroppen och det centrala nervsystemet. Det här är alltså vårt skyhöga gränsvärde. Och det ska man jämföra med de hälsoeffekter man ser i de här nivåerna. Så. Och så ska ni tänka er att i pulserna så får man gå upp 1000 gånger högre. Förstår ni hur galen värld vi har? Förstår ni hur galen syn vi har på riskerna med det här? 1000 gånger än detta? 1000 gånger högre än det. I pulserna. En snabb puls. Tillåter ICNI. För det här är bara ett medelvärde på 6 minuter. Så temporärt kan det vara mycket högre till oss. Men det är ingen som klarar så. Det är helt otestat. Både för 5G, 4G, Wi-Fi,
ESM, helt otestat att du skulle klara de höga nivåerna vid dygnet runt exponering. Det är helt otestat. Det finns inte en enda studie som visar att det inte medför hälsorisker att bo nära en basstation. Varken för 2G sen, för 3G, för 4G, för 5G. Det finns inte en enda studie. Det här är chockerande uppgifter, för alla tror att det här är väl utforskat. De har två så många år nu. Men det är inte det. Utan det vi har, det är ett antal studier som ofta gjorda av forskare som har kopplingar till industrin. De säger att nej, det finns inga hälsoeffekter här nere. Då är det vid sådana nivåer man har studerat. Inte vid liksom, man tycker att de borde, ja men om de säger att det där är, då borde man ju åtminstone visa att det är ofarligt att exponera människor långvarigt i de här nivåerna genomsnittligt över 6 minuter. Nej, det finns inget. Det finns inte en enda sån studie. Det är chockerande hur de ljuger. Ja. Men vi är de som lite grann om strålning i försvaret. Det var ju mer än radiovågor och räknas som vanligt. Det sa man att sådana här vågor kan liksom betyder att man får dra kopparna och de där hacken neråt så att säga. Så får man en jämnare våg som då hörs lite sämre förstås. Man tar bort diskant och bas. Men alltså, finns det ingen möjlighet att börja av det? Dessa toppenpull, dessa aggressiva pulser här. Och vad är det som styr att det ibland blir högre, kraft, större kraft i den här strålningen än annars? Är det innehållet? Ja, det är innehållet. Alltså det är inte så att det bara handlar om effekten, öppnat effekt, utan det handlar också om vilka frekvenser man använder, ja. Innehållet i signalen. Därför att om vi säger att 5G sänder på 3,5, det är liksom bärfrekvensen 3,5. Men sen har man moderationen, vilket är informationsinnehållet. Och där har du kanske tusentals olika, en mix av tusentals olika frekvenser som ligger nära varandra. Och exempelvis för 3G så sägs det att man har över 2000 olika frekvenser i moderationen. Och det är därför som man kan se då i forskning att 3G ger skador vid lägre effektnivåer, vid lägre uppmätt strålning än GSM. Och det beror på signalens innehåll, att den signalen är mer biologiskt störande, mer skadlig. Men alltså då, bland de här forskarna som gjorde studier på celler och DNA-skador, så såg man DNA-skador av 3G med 0,05 watt per kilo. Vilket är långt under gällande gränsvärde. Men för GSM så såg motsvarande forskare skador vid 0,3 watt per kilo. Alltså, vi ska jämföra 3G 0,05 watt per kilo och GSM som var 0,3 watt per kilo. Så att, och i tillägget så har ju då, för att komplicera saken ännu mer, så har ju då de här forskarna, professorerna, gruppen av professorer i Lund sett att det även finns fönstereffekter. Nu ska jag faktiskt använda den här. Vad är en fönstereffekt? Jo, då såg vi då, om vi säger att det här är ökningen av strålning. Det här är kurvan över ökningen av strålning. Då såg de maxeffekten på hur hjärnan släppte in ovälkomna ämnen. Alltså hur blod-hjärnbarriären blev genomsläpplig och nervcellsskada. I den här nivån, inte i den här. Så det här är vad man kallar för en fönstereffekt. Det var Sarpod som kom på det, va? Ja, han blev ju väldigt bland annat. Mm. Och det är därför man behöver ha, jag menar, om man säger då att vi ser skador vid det, men vi måste ha säkerhetsmarginal till det. Därför att vi vet inte, det är så outrött det här med fönstereffekter och effekter av olika modulationer. Och i många sådana här forskning som inte ser effekter eller så har man inte använt reella signaler, utan man har använt en simulerad signal av en utrustning, ofta levererad av telekom eller bolag med telekomkopplingar. Så frågan är, vad har man egentligen exponerat försöksdjuren eller försökspersonerna för?
Är det motsvarande det vi utsätts för i verkligheten eller är det liksom en lite snällare signal? Där motsäkerhetsen skulle jag gissa. Ja, precis. Som är snällare då. För det konstaterar ju östeuropeiska forskare och ryska forskare redan på 1960- och 70-talet att en pulsad signal är betydligt mer biologiskt störande än en jämn signal, en jämn bärvåg. Så tar du bort den där pulsningen och modulationen så får du inte alls lika höga effekter. Och det här är alltså vårt skyhöga gränsvärde. Ni ser att det är helt absurt. Här har vi gränsvärden i Ryssland och Schweiz på. Och här har vi DNA-skador redan vid 2,5 som man har sett i en studie av människor som bor nära basstationer. Och det skulle kunna förstås vara lägre. Det beror ju på var forskarna, hur de grupperar in så att säga, studiegruppen. Nu valde man från och med 2,5 men det skulle kunna kanske vara ännu lägre. Och vi säger att hälsoeffekter har man observerat från och med 100 mikrowatt. Och därför bör man ju ha en säkerhetsmarginal till 100 mikrowatt där man bor. Och särskilt där man sover. Fråga. Jag blir lite förvirrad av alla siffror. Ja, jag förstår det. Värden. Det är samma värde man pratar om hela tiden. Ja, ofta så mäter vi dem i mikrowatt per kvadratmeter. Men när det gäller telefonen så är det watt per kilo. Man har en annan enhet. Watt per kilo, det ska vara motsvarande då absorberad energi per kilo kroppsvikt. Det är omöjligt att mäta egentligen. Men alltså, är det själva telefonen som man mäter de värdena på? Man mäter dem i watt per kilo. Ja, och inte de här basstationerna. Basstationerna mäter man i mikrowatt per kvadratmeter. Eller som strålsäkerhetsmyndigheten vill gärna mäta med watt. Men vi mäter i mikrowatt. Och det finns en anledning till det. Det är för att vi ska slippa hålla på med 0,0000. För att förklara var man ser hälsoeffekter. Eftersom vi ser hälsoeffekter vid hundratals mikrowatt. Just det var ju här lite om deras värden i Östeuropa. De erkände då de här effekterna som inte berodde på uppvärmning sen alltså 50 år tillbaka. Sen 50 år tillbaka har man alltså erkänt det. Det som man fortfarande inte erkänner i Sverige. På grund av att det är strategiskt och ekonomiskt viktigt för telekombolagen. Att kunna använda den här tekniken fullt ut och bevara de här föråldrade gränsvärdena. Och de konstaterar också då i Östeuropa sedan 50 år tillbaka att den påverkar framförallt cellernas elektriska signaler och det centrala nervsystemets funktion. Det är därför vi bland annat får sådana här symptom som sömnsvårigheter, yrsel, hjärtklappning. Vi får mängd olika symptom relaterade till centrala nervsystemet som styr de flesta av kroppens funktioner. Jag är ingen mediciner så jag kan inte gå in i detalj på det, men man såg också när det gäller millimetervågor, när det går upp i frekvenser, 5G kommer ju använda mycket högre frekvenser, så man svänger mer energisignalen, man har också mer svängningar per sekund i signalen. Och då kommer man upp, när man är över 30 GHz, då kommer man upp i vad man kallar för millimetervågor. Och bland annat 5G som sänder 60 GHz är ju definitivt millimetervågor. Och det har också forskats på en hel del i Östeuropa. Och redan före 1977 så hade man visat i rysk forskning enligt en tidigare hemligstämplad rapport från USA att millimetervågor påverkar negativt nerver i huden, immunförsvaret, hjärtmuskler, lever, njurarna, mjälten, centrala autonoma nervsystemet, hormonsystemet, ämnesomsättningarna, alla kroppsfunktioner hämmades. Det är också väldigt intressant att konstatera, som vi hade ett föredrag med
den ryskutbildade svensk-rysk forskaren Igor Beljajev i hjärnan för ett år sedan. Och han berättade ju då att sedan 80-talet så är även millimetervågor godkända som behandlingsmetod i Ryssland. På grund, men du får inte använda den mer än 20 minuter om dagen. Ja. Men vad var det då, millimetervågor? Ja, det är de frekvenser, om du går över 30 GHz. Vi har mikrovågor. Och där, det är mellan 300 MHz. Det är en enhet alltså som man mäter, som man anger de här frekvenserna i. Sveriges tidigare sände väl radio på ungefär 100 MHz. TV sände väl på 200-400. Och sen GSM sände på 900 MHz. Och sen har vi Wi-Fi som sänder på 2,4. Samma frekvens som mikrovågsugnen. Högre frekvenser, mer svängningar per sekund, mer energi. Och sen har vi då millimetervågor, jättehöga frekvenser, alltså jättehöga frekvenser, från de här 30 GHz. De har väldigt högt energiinnehåll. Och det är då man ska komma att använda de kommande åren för att bygga ut mer med 5G. Så höga millimetervågor. Bland annat 27 GHz och sen över 30, det säger 60 GHz. Alla kroppsfunktioner hämmades. Så det är viktigt att i Ryssland godkänner man alltså för medicinsk behandling inte mer än 20 minuter mer än för det här. Man såg att väldigt kortvarig exponering så kunde man främja då vissa kroppsfunktioner. Men om du gick över den exponeringstiden, då vände det och blev negativt istället. Men så väldigt kortvarig. Vad skulle du som antagligen har funderat över det här säga att den här ryska öppenheten kan bero på Sovjetryssland hade ett rykte om att vara repressiv och jag vet faktiskt, jag har funderat på det. Jag har funderat på det och jag har läst olika teorier, men jag vet faktiskt inte. Nej, det är kanske så att vår bild av Sovjetunionen kanske inte i alla avseenden har varit rätt. Den bild du har fått serverad av media. Jag kan säga du, vad det beror på. Är du från Ryssland? Nej, jag är från Lettland. Men det var ju Sovjet. Det beror på att det var inte kommersiellt. Nej, just det. Det beror på. För vi har hamnat i kommersens vansinne. Ja, och där var det ju helt enkelt för folkets bästa. Det ska vara alla produkter. Det var faktiskt så. Det var också var det ju för i sedvanerätten i Sverige också. Men när de godkände korporativ lag och affärsbolag tog över, då blev allting kommers. Och då blev vi också arvlösa och maktlösa. Jag ska berätta lite om de mätningar vi har gjort tillsammans med, eller som framförallt Anders Sydberg har gjort. Under våren 2020. Det här är Kista, högst upp i en bostadsfastighet med en förskräcklig anläggning på taket. Och här högst upp bor en kvinna. De har fruktansvärt dåligt. De har 500 000 på balkongen. De har mellan 60 och 100 000 mikrowatt inne i bostaden. Och de har dessutom höga magnetfält, 4,3 mikrotesla. Man mäter magnetfält, för att krångla till det ännu mer, så mäter man magnetfält i mikrotesla. Och för att veta hur högt det här är så är det ju erkänt att man ser förhöjd risk för barnleukemi och cancer, Alzheimers, eller erkänt av i alla fall de oberoende forskarna, så ser man ju upprepat förhöjd risk för ohälsa, inklusive cancer och neurologiska sjukdomar vid 0,3 till 0,4 mikrotesla. Så det här ser ni som ni förstår väldigt mycket, mycket högre, 10 gånger högre. Väldigt höga magnetfält alltså. Och de boende har följande symptom, ryckningar och stickningar i kroppen. Huvudvärk, känsla av att få stroke, ont i hjärtat, brännande känsla i kroppen, speciellt i huvudet, tryck i öronen, magproblem, vibrationer, minnesproblem, yrsel, svårighet att tänka klart,
Svag i kroppen, håravfall, domningar i händer och arm, bröstsmärtor, ömmande fötter, nervsmärtor, ont i ögonen, illamående, ont i armar, ben och nacke. Det värsta är att alla som besöker den här lägenheten mår dåligt inom 10 minuter. Det är en fruktansvärd miljö att tänka sig att denna kvinna och hennes barn, som har ständigt näsblod, bor där. Och myndigheterna bryr sig inte. De skulle aldrig vilja bo där själva. Tjänstemännen på SSM borde tvingas arbeta i denna lägenhet. Jag var ju och mätte där inne i centrum och där var det fruktansvärda nivåer på vissa ställen. Vi hänvisade ju folk till vissa ställen. En människa stod i kassan med över 100 000 mikrowatt dagligen. Alltså Anders som var där inne som är frisk och vältränad, 49 år. Han är alltså stark. Stark vältränad man. Han sa jag, efter 10 minuter var jag färdig att spy där inne. En annan person fick inom 7 minuter domningar i händer och ben. Och så känner de en fullständig utmattning efter den här lägenheten, bara efter den här korta tiden. Är det Olle Johansson var där också då, eller? Det är en jag annan. Tror han var där och han fick tydligen en romantisk attack. För det finns video om det på Bitchu. Att han fick det? Nej, men att de var där och de gjorde en video där. Och så här är en mätning från Husby. Det är en familj som bor med den här antennerna 40 meter från sin lägenhet i samma höjd. Där mäter man 270 000 på balkongen, 30 000 inne i sovrummet. De boende led av sömnsvårigheter, huvudvärk, yrsel, illamående, näsblod samt andningsproblem. Andningsproblem är ett symptom som blir allt vanligare under det senaste årets ökande mikrobbestrålning. Vad exakt det beror på, men det tillhörde ju inte de vanligare symptomen tidigare. Men det har nu dykt upp som ett av de allra vanligaste symptomen som folk får. Tryck i bröst och andningsproblem. Ja. Jag bara undrar så här. Kroppen reagerar på massa olika sätt. Ja. Men är det också som man kan se? Alltså det man har sett, alltså det här tror jag står ut att testa de här nivåerna på kort tid. Men det man har sett är en studie av tyska forskare som publicerades runt 2010, för 10 år sedan ungefär. Då studerade man hälsotillståndet och folk mätte då olika halter av hormoner i blod. Före etablerandet av en mobilmast och efter etablerandet under en ett års tid, jag tror man inte vid flera tillfällen, om jag kommer ihåg det rätt. Och då såg man ju att kroppen reagerade på den här stressen som den här strålningen utsatt, förhöjda strålningen utsatt, genom att försöka hantera det, en sorts försvarsmekanism sätts igång. Men efter längre tid, efter 1,5 år, så blev det här försvarssystemet utmattat. Och det är det man säger, alltså folk kan klara av den här strålen och kan anpassa sig till den under en kortare period. För att kroppens stress- och försvarssystem jobbar allt intensivare. Men det försvarssystemet orkar inte jobba på högvarv under flera års tid. Utan då blir det utmattat istället. Och sjukdom inträder, för du har inget försvar på. Och vi återhämtar oss ju på natten också, får man inte vara inte på natten. Nej. Så blir ännu allvar. Det vet jag många i min kanskapskrets, så det är bara sova av ett stråkigt. Men då om läkarna kunde alltså se en höjning av det här kroppens självförsvar i den här analysen man gjorde. De kunde se att det ökade, men att det sen blev utmattat. Så att de här ämnena ökar först och sen så föll de rastigt efter en viss period. I cellerna, syresättningen, att det liksom blir förstört, det klippas ihop som gör att man får. Ja, det finns ju flera försök som har visat att blodcellerna klumpar ihop sig. Och det finns även en teoretisk beräkning från en professor i matematik i Linköping, Sainelius heter han, 2004 kom han med en vetenskaplig publikation. Där han rent teoretiskt kunde räkna ut att mobilstrålning skulle orsaka blodklumpar ihop sig. Men aktuellt för, i dessa fysikens lagar, förlåt,
aktuellt i dessa covid-tider är ju den här teorin om exosomer. Det är det du kanske tänkte på. Exosomer. Att kroppen tar fram exosomer för att forsla bort all det här skräp som skapas av skadade celler. Och de är väldigt lika de här virusceller och exosomerna. Det är väldigt intressant. Sergels torg har de mätt upp 480 000 vid det här tillfället. Anders Sydborg var där i början av juni. Men sedan har jag hört att någon annan har mätt upp 600 000. Det är klart, när man sätter såna här jätteanläggningar så lågt, då blir det högt där man får vissa, så där man står. Och där fick ju då de här båda, Anders och hans yngre medhjälpare Marco som är 23 år, bara fick på vältränad. De fick hjärtklappning, tryck över bröstet, timid och zon på halsen när de exponeras för det här. Och vid djurvården på den här toaletten så är det över 600 000 mikrovatt. Också mycket lågt placerat som ni ser. Fruktansvärt olämpligt. Farligt att vistas där, okunnigt under en längre tid. Särskilt för de med svagt hjärta. Och små barn. Det är kiosk där också till höger. Okej. Okay. Vid ett par tillfällen som mätte jag där. Det var ju vansinnigt högt när man kom till där. Var det efter att den här hade kommit upp? Ja, det är ganska mindre. 2 minuter. Okej, okay, vi ska snart avsluta. Vi bara tar de sista mätningarna. Järntorget november 2020, 1,5 miljoner mikrovatt. Och detta, hör och häpna, eller var det 1,3? Det är något november sånt, det är inte varit än. Va? 2019? Ja, men ursäkta mig, jag svär fel. Det ska vara 2019. Okej. Okay. Men det... vi får ursäkta det. Det är ett svär fel. Men det här var ju faktiskt Strålsäkerhetsmyndigheten som mätte. Så de har gjort ett ärende av varför den här basstationen, som ju då bara sitter några meter upp. Man ser inte marken här, men den sitter ju bara 3 meter upp. I ett hörn där. Men det var Strålsäkerhetsmyndigheten. De var där och kontrollmätte efter att Anders hade varit där och mätt upp över 400 000 tidigare. Har du mätt upp den så fruktansvärt efter din solen? Mm. Men jag menar, det är under deras gränsvärde så gjorde de någonting åt det. Ja, det är konstigt. Det är ju långt under deras gränsvärde och det var toppvärde. Det var sånt genomsnittsvärde. De anmälde det till miljökontoret i Stockholm som startade ett ärende om varför det är lugnt över vad som är vanligt normalt. Ja. Vet vi vad miljökontoret har för befogenheter där? Jo, då kan ju vi ta åtgärder och sådär. Men då kan ju telekomoperatören förmodligen överklaga. Och se om det blir länsstyrelsen och lalalala. Så att... Men miljökontoret har ju befogenhet att de har ju så att säga ett ansvar för att skydda kommuninvånarna mot sådana här faror. Men de har ju väldigt låg kompetens. Och i princip sitter ju alla miljökontor. De har inte ens en sån här enkel mätare. De har ingen aning om värdena. Utan vad de sitter och gör, det är ju att de bara upprepar vad de läser på Strålsäkerhetsmyndighetens webbsida. Så de upprepar lögnerna som matas ut från myndigheterna. Så de gör inga självständiga egna bedömningar. Det spelar i princip ingen roll vad du skickar in för underlag som pekar på att det finns hälsorisker. Det kommer ett svar som citerar Strålsäkerhetsmyndigheten. För några år sedan fanns det en tid när Torsten Adelsson skrev under med sitt namn och han ägade honom flera gånger. Ja. Och då, allting jag skickade till honom då, det benämner han som enskilda studier. Det spelar ingen roll hur många studier det är. Då får ihop till enskilda studier. Det, det finns många roliga exempel, eller tragikomiska exempel man kan ge på deras uttalanden och påståenden. Men ska vi ta en break då, för det har väl gått över 2 minuter nu, så fortsätter vi en stund när vi har tagit något att dricka och äta. Det är högst upp i en fastighet i Vasastan, och det var en basstation på taket, och det var en basstation på grannens fastighet också, grannfastigheten. Och där mäter man upp 100 000 mikrovatt per kvadratmeter i sovrummet. Det här är ju förskräckliga nivåer. Vi rekommenderar att man inte ska utsättas för mer än 1 mikrovatt i sovrummet för god hälsa. Därför att sömnen är särskilt viktigt att man har låg strålning i sömnen. Och ute på balkongen mäter man upp toppnivåer på 200 000 mikrovatt.
Och det här är ju skrämmande siffror igen, än en gång. Det här är ju värden som ingen någonsin ska behöva utsättas för. Och framförallt så, jag tror inte det finns en enda människa som långvarigt kan utsättas för det här utan att utveckla sjukdom. Och faktum är att industrin kan inte säga heller att det är inte så att du inte utvecklar sjukdom. För jag har aldrig gjort någon studie på de här, vid långvarig exponering, vad det blir för hälsoeffekter i de här skyhöga nivåerna av 4G och 5G. Och de boende har ju då de vanliga symptomen. Sömnlöshet, koncentrationsproblem, utmattning, arbetslöshet. Grannarna är också sjuka. Och här återigen ett diagram där vi jämför vad vi har mätt upp nu eller vad man som har mätts upp då. Sergels torg, Djurgården jämfört med DNA-skador, hälsorisker och vad vi rekommenderar som är alltså väldigt, väldigt mycket lägre. Och då ska vi veta att det här än en gång är skyhögt under myndigheternas referensvärden som man påstår skyddar alla med god marginal till påvisade hälsorisker, vilket inte är sant. Och det här är nu de vanligaste rapporterade symptomen. Det här tillhör de vanligaste. Det är alltså andningsproblem kommit in som ett vanligt problem idag på grund av strålning. Och sedan näsblod hör vi mycket om när det gäller barn, tyvärr. Är det ni som får de här rapporterna? Ja, det är vi och sen Anders Sydborg när han är med hos människor. Och sen så är det sånt också som vi läser om i de här diskussionsgrupperna som finns på Facebook. Och i strålning, hälsorisker etc. och strålningsuppropet. Ja, du har en fråga? Ja, alltså med tanke på hur stor är kunskap inom sjukvården för det här? Om du går till en vårdcentral eller... Noll. Du får inga symptom alls för det här? Utan... De kan ingenting. Det finns ingen erkänd diagnos. Du kan alltså inte som läkare skriva in den här personen har drabbats av vad man borde kalla det här för mikrovågssyndromet. Det här är typiska symptom på vad man beskrev som mikrovågssyndrom redan för 50 år sedan i den vetenskapliga litteraturen. Du kan inte göra det utan summa summarum, läkaren skriver ut sömnmedel, antidepressiva, förmodligen huvudvärkstabletter etc. etc. Och de förstår inte orsaken till problemen. Och det man ska göra om man drabbas av det här, det är att ändå gå till sin läkare och kräva att han skriver in de här, att jag, patienten har drabbats av de här symptomen och anser och har upptäckt att det beror på förhöjd strålning från basstationen. Det är viktigt att det är journalförs för det blir kommande bevismaterial. Och det är extra viktigt för jag har pratat med två läkare de sista två veckorna, den ena var för några dagar sedan. Hon hade räknat ut det här själv. Hon sa att jag är belamrad av samtal från patienter hon har mottagning i Kista. Och jag vet inte vad jag ska svara dem som. Hon har redan förstått av sig själv. Nej, därför att läkarna, de blir ju förföljda om de så att säga, går ut med det här. Får jag bara säga att jag på 1990-talet så fick jag en diagnos av en läkare som skrev paranoida vanföreställningar. Så brukar det kunna vara. Fast då fanns ju ändå en möjlighet. Det finns ju de som har fått en rätt diagnos på 90-talet, men idag är det ju... Utan vad man gör det är att jag har ju sett då en anmälan till Socialstyrelsen på en läkare som skrev att patienten var sjuk på grund av förhöjd strålning. Så läkare riskerar att anmälas i den form av icke-demokrati vi har i Sverige idag. För att och förlora sin licens, ja. Alltså de blir anmälda och så gör man en utredning om de eventuellt ska förlora licensen. Men ofta behöver det inte gå så, men det finns ju de som de som jobbar åt telekom och den här lobbyn som är direkt påhackad på läkare. Som, tyvärr är det så, jag har sett ett sånt exempel. Och den som hade anmält det var ju förstås den här förfärliga barnläkaren i Mölnlycke, Mats Reimer. Som är vida ökänd. Fåglar och insekter kan alltså skada svårt. Det här är ju förskräckande uppgifter. Alltså att insekter absorberar ju väldigt mycket mer strålning så fort du går upp i de här frekvenserna över 6 GHz. Som 5G. Och det är ju överhuvudtaget inte utrett. Överhuvudtaget.
Vilken påverkan 5G-utbyggnaden eller 4G-utbyggnaden för den delen får på insekter och fåglar. Och sen så har vi den här rapporten om master av fåglar och där finns det då en källa som säger att man testar 5G just där vid den där parken. Vilket vi skrev om och det finns ju då olika teorier om vad det kan ha berott, vad det är för effekter som sätts igång när fåglar möts, som sitter högt upp i träden och då väldigt nära de här basstationerna, vad de då kan mötas av för strålningspulser. Och de är helt oskyddade. Alltså de referensvärden som gäller i Sverige idag gäller ju bara är ju beräknade på en vuxen man med genomsnittet för en amerikansk militär på 80-talet. Så det är beräknat utifrån en vuxen mans kroppsstorlek. Det finns inte ens hänsyn till ett barns speciella fysiska egenskaper. Så att den franska myndigheten ANSES, som är motsvarigheten till Socialstyrelsen, Folkhälsomyndigheten och Strålsäkerhetsmyndigheten kan man kanske säga, de drog i slutsatsen år 2016 att det finns ingen gränsvärde som är anpassat för någon enda individ som är under 130 cm lång. Det är totalt oanpassat och de konstaterar också att ett barn när man använder en mobiltelefon kan absorbera 10 gånger så mycket strålning i hjärnan som en vuxen. Så det här har man alltså inte alls tagit upp. Och våra experter, Maria Färsting har, som har varit med och fastställt det här gränsvärdet, referensvärdet som vi har, det här skyhöga föråldrade. Hon säger att hon vet inte om det skyddar fåglar eller inte. Det är omöjligt att säga. Det är inte möjligt att fastställa om fåglar skyddas av det, säger hon. Omyndig förklarat. Man borde ju säga snarast nej, fåglar skyddas inte. Det går inte att säga. Det går inte ens att spekulera att tro att fåglar skulle vara skyddade av det där. Det här är en text som vi kanske får på över för tidningarna. Men i alla fall så är det en rapport från den amerikanska armén som år 2008 konstaterar att det kan leda till omedelbara epilepsiliknande attacker om man drabbas av en stark puls av mikrovågsstrålning. Och det är något sånt jag tror kan ha hänt med fåglar, alltså när de sitter högt upp i träden. Dessutom är de ju känsliga för de har tunnare skallben, mindre kroppsstorlek och sådär. De klart att de är känsligare. Och det här är liknande teknik som man använder i 5G, det vill säga directed energy weapon som det kallas. Det här är för crowd control, en sån här tanke för eller det är directed energy weapon. Det här är alltså den här stora alltså antennen som man sänder. Det är alltså ett vapen baserat ungefär alltså också på såna här fasstyrda gruppantennor förmodar jag. Och det är alltså, man kan alltså använda mikrovågor som ett vapen. Det är det detta illustrerar. Det har använts vitt och brett och forskas mycket på inom det militärindustriella komplexet. Och sen kommer det rapporter också om att kor har fått panik att 5G testas. Och stått i stora tidningar i Holland. Lantbrukarna misstänker 5G. Och man ska veta det att kor är väldigt känsliga för strålning. Man har ju sett i, det finns ju domstolsbeslut och skadeståndsprocesser både i Kanada och i Frankrike där bönder har stämt energibolag därför att de har fått skadad mjölkproduktion, skadad hälsa på korna på grund av kraftledningar etc. Hur de älskar elstängsel? Va? Och så de älskar elstängsel? Ja, nej, det tror jag inte korna gör egentligen. Jag tror inte korna mår så bra. Nej, men det är väl så lite för att hålla dem borta. Ja. De snäcker. Ja, fast det är ju väldigt obehagligt. Jag vet inte om ni har träffats av ett elstängsel, eller rört sig ett elstängsel. Det är ju en hemsk kock. De stör även när det är del i dem, och det gör kraftiga del också. Men det här är alltså listan som vi kan förvänta sig, vänta oss, alltså de risker man utsätter folket med nu som man har sett i forskningen. Och den listan skulle kunna göras ännu längre, tyvärr.
omfattande forskning som visar allvarliga skador med den här tekniken. Och vi skriver en hel del av den här forskningen på vår webbsida. Om ni har intresse kan ni gå in och läsa på webbsidan strålskyddsstiftelsen.se under fliken forskning eller faktaforskning. Det var en lång kronologisk lista och det är inte allt. Sen finns det där till ännu mer. Så det finns väldigt, väldigt mycket. Och det som är väldigt oroväckande är ju förstås att strålningen kan skada foster i magen, i mammas mage och ge bestående hjärnskador och utvecklingsskador. Det är också väldigt obehagligt. Amerikanska forskare har ju sett när de exponerade musfoster för mobilstrålning så fick de ADHD-liknande beteende på mössen. Och de såg vid obduktion så såg de bestående hjärnskador när mössen hade nått full alltså vuxen ålder. Så att, och då bara på grund av exponering för mobilstrålning mikrovågor under fostertiden. De exponerades inte efter födseln. Ändå hade de bestående hjärnskador. Och 253 vetenskapsmän protesterar mot det här skyhöga gränsvärdet. De vill att människor ska skyddas bättre. De har skrivit under EMF Scientist-stil. Det står mer om den på vår webbsida. Och de konstaterar ju att det finns växande belägg för ökad cancerrisk, ökad bildning av fria radikaler, oxidativ stress, genetiska skador, försämring av inlärning och minne. Det här är fullständigt olämplig teknik att använda i undervisning och skolor. Och man har bred information till allmänhet och läkarkår. Läkarkåren är ju förstås fruktansvärt viktigt att nå ut till. Men som sagt var, i Sverige med vårt system så är läkarnas, deras händer är i stora delar bakbundna. Och de är ju väldigt formade av att, är det någon hälsoproblem så att de skriver ut någon medicin. Eller ta en Alvil eller Alvedon. Det är ju första de tänker på. Ta en Alvedon eller en malignande. Och så antidepressiva är de ju väldigt pigga på att skriva ut också. Och de konstaterar då att man behöver skärpa gränsvärden. Och det här är ju vad man såg då redan. Jag har varit inne på det. Men vi hoppar förbi det här lite snabbt. Man såg alltså samma symptom som vi nu rapporterar vid basstationerna i stort sett. Och det var forskning som ryssar gjorde på människor som exponerades för den här strålningen i sitt arbete. Och man har många rapporter. Och det var därför man hade ett 100 gånger lägre gränsvärde. Man såg också skadliga effekter långt under gränsvärdet som vi har i Sverige idag i djurförsök. Och det är ju det här då. USA:s Defense Intelligence Agency skrev ju en rapport om den ryska forskningen 1976. Som finns på vår webbsida. Och de beskriver också då att människor fick de här symptomen som mängder av människor vittnar om nu i Sverige och i Stockholm. När de bor nära basstationer eller exponerar sig för högstrålning. Och det här är vad man kallar psykisk ohälsa. Det här är sen som kommer in i statistiken över psykisk ohälsa. Och de konstaterar också att symptom med svårighetsgrad verkade öka med ökad exponeringstid. Ja, hur blir det då när vi både ökar strålningen och vi ökar exponeringstiden? För den ökar ju hela tiden, för tiden går ju framåt. Vår tid som exponerade för det här ökar. Och de ryska forskarna konstaterar också att vår känslighet för strålningen ökar också ju längre tid vi exponeras. Så vi har både en ökad tid och vi har både en starkt ökande kurva över strålningen, hur stark den är. Och antalet frekvenser som vi samtidigt exponeras för. Så det här kommer inte att gå bra. Det här kommer inte att gå bra. Och vi har ju nu då över 15 studier som visar att boende får den här liknande symptombilden eller ökad risk för cancer i studier av närboende. Ändå påstår våra myndigheter att vi inte har någon, finns inga belägg för några hälsorisker med mobilvaccinationer. Det är bedrövligt. Selektiv dyslexi. Nej, det är medvetna lögner. Jo, så att, och det är vad man kallar det mikrovågssyndromet. Det är mikrovågssyndromet och det är lika med psykisk ohälsa.
Och så här ser det alltså ut, det här är bara ett exempel, 0-29 år. Mellan 2005 och 2014 så ökade antalet diagnoser på det där sättet. Det är en helt förväntad effekt när man ökar exponeringen, eller folkets exponering för den här strålningen. Det är helt förväntat att vi ser ut så här. Och det här är bara kort om NTP-studien i USA, världens största djurstudie. Som kostade över 200 miljoner kronor, det är ju enorma belopp. Otroligt omfattande välgjord studie. Jag är inte så jätteförtjust i att man exponerar och plågar djur på det här sättet. Men om man tycker att det är för problemet är med den här studien, det är att man plågade och exponerade möss och råttor redan 1992 och såg förhöjd cancerförekomst. 3,5 gånger fler cancer när man exponerade mössen. Men det här är en av de mest renommerade studierna som finns. Ja, det här är en av de här. Hur förklarar mobilindustrin bort denna jättestudie? Jo, det finns brister. Det finns brister i allt. Förstår du, de förklarar bort med att det finns brister. Och deras lojala experter säger att det finns brister och det går inte att dra några säkra slutsatser. Så bevisbördan läggs på oss folket, inte på telekom. De behöver inte visa att 5G är säkert, de behöver inte visa någonting. Men de såg alltså enligt en expertpanel klara bevis för cancer. Och vår myndighet i Sverige här säger att det finns endast en liten svag misstanke om att de var och misstankarna har minskat under senare år. Trots att de ju har stärkt. Alla oberoende, alltså inte korrupta experter säger ju att det här är liksom the final nail in the coffin. Det här är en sån välgjord större studie att det här är dags nu att klassa den här strålningen som cancerogen för människor. Högsta cancerklassen. Vad man såg också det var att hjärtat verkar vara ett target organ för strålningen. Det är allvarligt. Hjärtat beskrivs som ett target organ, ett målorgan för strålningen. Att hjärtat är ett organ som är särskilt känsligt. Och så här säger ju liksom oberoende forskare, bevisen går inte att förneka längre. Mobilstrålning orsakar cancer. Vi har bevisen i form av hjärntumör, mobilanvändare har ökad risk för cancer. Vi har cancer av mobilmaster och radio- och tv-master. Vi har djurförsök som visar det här och DNA-skador. Och sen har vi cellforskning som visar mekanismen i form av oxidativ stress och DNA-skador. Jag är helt övertygad om att den här ökningen mellan hudcancer. Ja. Mm. Och Frank Clegg som var tidigare vd för Microsoft Canada, alltså en höjdare, i 16 år var vd. Han driver motsvarigheten till Strålskyddsstiftelsen i Kanada. Han säger att vi har sett barn få ett hjärtattack i skolan. Han är väldigt kritisk till sin tidigare industri som han jobbade för. Jag är inte så känslig, men när jag mäter på det värsta, då känner jag alltid, alltså just precis ja. Som du säger, ett hugg i hjärtat. Det är många som beskriver arytmi, tryck över bröstet, hjärtklappning. Det är förskräckligt. Och sen brukar de säga också att det är endast enstaka studier, eller hur? Som har sett några effekter. Majoriteten av studierna visar inte någonting. Det är också falskt. Det här är majoriteten av studier som visar oxidativ stress. Vi ska se. RF. Det här är oxidativ stress av mikrovågsstrålning. Så många, och de här visar ingenting. Det här är DNA-skada av mikrovågsstrålning och det här är de som inte visar mig. Det är en klar majoritet. Och de andra stolparna är de som visar lågfrekventa magnetfält. Jag hinner inte gå in på det ikväll, men det är också en sak man måste se upp med. Och sen effekter på nervsystemet, hjärnan. 72% av all forskning som studerat effekter på nervsystemet har sett signifikanta skadliga effekter enligt då. Det här är en sammanställning som är gjord av professor Henry Lai i Washington State University. Så det här är reality och det här kan man själv konstatera när man går in och tittar i forskningslistor. Vad är egentligen publicerat? Ja, det är en förbluffande mängd forskning som visar skadliga effekter. Det är som man faller baklänges fullständigt. Och professor Henry Lai själv var ju anlitad av mobilindustrin tills han såg vad som hände. Ja, han var ju tidigare redan på 90-talet och såg DNA-skador av den här strålningen. Och för det blev han väldigt hårt angripen.
Och jag kallar strålsäkerhetsmyndigheten för strålosäkerhetsmyndigheten. De är för en osäker strålmiljö, inte för en säker. Allt de säger i stort sett är tvärtom. Det är ett skämt om det inte var så allvarligt. Så är det. Och de påstår att de arbetar förebyggande. Men det själva är för att skydda människor, men det själva verket som motarbetar om kraftfullt åtgärder för att skydda människor. De skyddar telekomingbolagen. Och det säger jag utan att bära på rösten. Jag har granskat dem i 17 år. Och så här kan man säga, det här är faktiskt roligt, eller hur? Det ser inte ut som det finns några hälsorisker när vi tittar på incidenttrender och så. Säger deras tjänsteman Torsten Augustsson i Sveriges Radio. Är inte det lite roligt? Va? Och det här är sköldkörtelcancer. Och det är för att de bara tittar på, vi tittar bara på hjärntumören. Har vi struntar i att vi hör att hjärntumörregistret i cancerregistret är underrapporterat. Och kanske inte tillförlitligt. Titta absolut inte på sköldkörtelcancer. Titta inte på cancer i övriga huvudet och halsen och munnen. Och titta inte på malignt melanom, det kan ju bara orsakas av solen, eller hur? Det finns inga annat som kan spela någon roll. Trots att huden blir den största mottagaren av 5G nu enligt dem också. Så att det där kan man ju undra hur, vad det kommer att sluta med. Och sen säger de om 5G. Vi ser rent strålskyddsmässigt så finns det utifrån vad vi känner till hittills. Inte något direkt att oroa sig för. I och med att exponeringsnivåerna kommer att bli liknande nuvarande system. Och vid de nivåerna så ligger det långt under vad som krävs för att ge någon säkerställd hälsopåverkan. Det är inte fantastiskt. Det borde vara ovan, va? Ja. Så att jag lovar att han skulle säga samma sak även om man själv skulle falla omkull framför en 5G-basstation och hamna på akuten. Vi ser ändå inget direkt att oroa sig för. Känna på det skulle han skrika med honom. Nej, men det är ju deras bedömning. De är en myndighet, va? Jimmy Estenberg är ju en myndighet. Oftast, jag stör mig också på det här, det myndigheten anser. Ja. Men vilka är det på myndigheten då? Nej, men det är myndigheten. Vem är det som anser det? Men det är myndigheten som anser det, säger honom. Men det måste ju finnas någon person som anser det. Det kan inte vara en byggnad som anser något. Det kan inte vara liksom ett kontor med en massa kontor. Det måste ju vara personer som anser det. Är det myndigheten, säger hon. Det är väldigt svårt att få någon att ta personligt ansvar för deras ställningstagande. Jag kan förstå det där, för att det är ju så lögnaktigt. Ofta säger man ju det. Det är myndigheten. Jag hittade Nina Kromier som är ansvarig där. Jag hittade henne på Facebook. Okej. Skrev jag på meddelandet till henne. Fick du något svar? Nej. Det är alltså generaldirektör. Det är väldigt mycket funderingar, tankar och fakta. Ja, vad bra. Men det är en skräpmyndighet. Det är en osäkerhetsmyndighet. De säger att gränsvärde skyddar med en stor marginal till påvisade hälsorisker. Falskt. Den totala exponeringen för radiovågor är låg. Falskt. Observera radiovågor som konsekvent används eftersom mikrovågor låter mer farligt. Därför bedömer myndigheten att det inte finns några hälsorisker med exponering för basstationer för mobiltelefoner. Alltså det här är grunden för att det är ofarligt. Det är att strålningen är låg. I förhållande till deras referensvärde, där det inte finns en enda studie som visar att det går bra att exponera människor under längre tid på sådana nivåer. Förstår ni logiken? Det är en sån bubbla som det är så enkelt att sticka hål på. Och vilket granskande medier skulle kunna göra hur enkelt som helst, bara någon fick. I en stor myndighet, jag har hört talas om att det är bara några få personer. Ja, det har du rätt i också. Själva myndigheten är stor, de är över 300 personer. Men av de personer som jobbar med den här frågan så är det bara två. Ja. Alltså tjänstemän på lägre nivå, sen har de sina chefer förstås. Men det är bara två, det är Jimmy och Torsten. Och Torsten kommer från Ericsson. Nej. Och Jimmy kommer direkt från sin
högskola när han började på Strålsäkerhetsmyndigheten. Jag har också tänkt på det här så himla många gånger. Jag tänker de här två personerna, vad är det för en fantastisk himmelsk kompetens de har? Det är ju myndigheten, förstår du? Och dissa alla studier. Fast egentligen är det ju så här. Så pass har jag förstått. Det är ju inte de personerna som fattar beslut, utan de utför ju order. Det är ju inte de som gör bedömningarna, utan det är ju någon långt ovanför. Det är bara de som rabblar upp vad de har blivit tillsagda säga. Det är konstigt att de aldrig byter jobb heller. Det är samma människor som sitter. Andra vanliga människor byter jobb, men de måste ju få väldigt bra betalt. Eskenbergs föregångare, Lars Mjönes, han jämförde ju den här strålningen med den glödlampan. Och även med hallonsaft. Nej! Ja. Ja. Det går ju inte att bevisa, men vi kan ju inte visa att basstationer är ofarliga. Det går ju inte att visa ens med hallonsaft. Så sa han. Brukar vi jämföra med solen också, då tänker jag så här, men då kan vi använda solstrålarna till att prata. Eller varför inte vanliga glödlampor? Det blir lika bra, ja. Riksrevisionen har väl granskat Strålsäkerhetsmyndigheten. Har du gjort det? Ja. Förra året eller? Ja, jag kommer inte ihåg när det var, men det var säkert ett par år sedan. Det var till Läkemedelsverket. Nej, och där framgick det faktiskt att de tyckte att de hade väldigt liten kompetens. Det var intressant där. Varför har jag missat? Den måste ta del av. Ja. Hittar man den på Riksrevisionens webbsida? Jag försökte hitta den igen och leta igenom allt som de hade granskat då. Men ja, jag hittade inte just precis den sidan igen. Det var intressant. Säkert, men Riksrevisionen gör ju granskning. Vad konstigt att inte jag har fått information om det. Det har jag helt missat. Tack för tipset. Det ska jag kolla upp genast. Och sen så påstår de också att alla expertgrupper är överens. Och det är ju för att det är telekoms experter som sitter och kontrollerar de flesta utvärderingar som görs på WHO, på SSR, på Folkhälsomyndigheten och EU. Så att du har ju en liten klick experter och du släpper inte in alla den här den stora majoriteten av forskare som anser att det finns hälsorisker. Det är så man kommer fram till samma slutsats. Och de flesta domineras då av ICNIRP som har fastställt det här skyhöga referensvärdet som är förmånligt för telekom. Och en EU-rapport som kom nu i juni som var beställd av de två EU-parlamentarikerna Buschner och Vivasi pekade just på att ICNIRP är inte oberoende från telekombolagen utan det finns tydliga kopplingar mellan telekombolagen och ICNIRP som då rekommenderar de här föråldrade referensvärden. Hur positiva ska vi vara av den här rapporten? Det är en väldigt stor nyhet. Alltså, det är en omfattande rapport. Mm. Den är 70 sidor lång, men den är en viktigt underlag att ha i sina dialog. Det är ett gediget arbete. Jag måste säga att jag är imponerad av arbetet och jag vet eftersom jag hade kontakt med den som skrev rapporten på ett tidigt stadium. För han vände sig till mig för att få lite tips och info. Så vet jag på hur kort tid han gjorde det. Det är ett fantastiskt bra arbete. Riktigt bra är det. Jag hittar få fel i rapporten. Den är riktigt, riktigt grundlig och bra. Och det är ett bra underlag för oss att ha i arbetet med den här frågan att visa på, för det går ju verkligen igenom de här experterna som sitter och bestämmer vilka nivåer av strålen vi ska tåla och deras intressekonflikter. På ett grundligt så pekar man också på att WHO är då kontrollerat eller har varit finansierat av telekombolagen också. Och det är ju så att WHO låter ju jättefint, men stort. Men det i själva verket är det ännu värre än på SSM. Det verkar bara finnas en enda person som jobbar med frågan på WHO. WHO är ju korrupt. Ja. Kriminell. En enda person. Emily van Deventer. Och gissa vem det är? Jo, hon jobbade ju på telekom innan hon kom till WHO. Ja. Hon är elektroingenjör. Hon saknar totalt medicinsk kompetens. Och så här sa hon 2002, alltså hon var specialist på att utveckla ny antennteknik. Ja!
Hon sitter liksom som ensam ansvarig, högsta hönset, projektledare för den här frågan. Hon har varit expert på Strålsäkerhetsmyndigheten i 10 år också. En av deras 8 experter. Och det här är en grej jag gjorde. Det här är ju jag som skriver. Jag skriver det utifrån att det är Aalborg som säger. Han var ju Sveriges monopolexpert. Han ledde alla utredningar om hälsorisken med strålning. Den här strålningen i Sverige mellan år 2002 och 2011. Och sen skrev han dessutom tillsammans med sin kollega Maria Fersting en falsk rapport åt Folkhälsomyndigheten 2017. Men han är alltså professor vid KI. Han har en tegelröd, han är intressant. Han har en väldigt tegelröd ansiktsfärg, jag tycker det är anmärkningsvärt. Den smälter väl in i tegelväggen där bakom, eller hur? Ja, visst. A brick in the wall. Ja. Men han kontrollerade alltså, han har också varit med i ICNIRP och bestämt de här skyhöga gränsvärdena 1998. Och samtidigt så var hans bror lobbyist för Telia i Bryssel. Det är för mycket, vet du, med WHO, det var inte så. Ja, det var IRC, han skulle ju vara med och utvärdera cancerriskerna när den här strålningen blev klassad som möjligen cancerframkallande av WHOs cancerforskningsinstitut, IRC 2011. Och då blev han utsparkad därför att det blev avslöjat att han satt i sin brors konsultbolags styrelse. Vilket han inte hade redovisat som en intressekonflikt. Och där det konsultbolaget riktar ju så sina tjänster till telekombolagen. Mm. Och han kom alltid fram till att det inte fanns hälsoeffekter under riktningsvärdet. Och det innebar att jag bortförklarade mina egna forskningsresultat som visade förhöjd risk för hjärntumör på grund av mobilanvändning. Mm. Men det har ju Maria Fersting också gjort. Ja, hon har också bortförklarat det. Och det här är ICNIRPs nuvarande ordförande. Han är också väldigt röd i ansiktet som du ser. Han var väldigt röd. Det var ett seminarium som den här bilden är tagen på. År 2016 på Strålsäkerhetsmyndigheten. Han var fruktansvärt nervös. Det är inte lätt om du inte är en naturbegåvad human. Alltså, det är inte lätt att ljuga. Man ska veta att det skapar nervositet. Sandrongen är nervös. Albon är jättenervös när han ska ljuga om det här. Och därför blir de lätt så här röda i ansiktet. Eller så kan det vara en effekt, det är också ett symptom på exponering för mikrovågsstrålning. Ja visst. Röd hud, röd brännande hud är ett vanligt symptom. Men i det här fallet så är det hans nervositet. Nu ska vi lita på dig och inte på de här 253 vetenskapsmännen som säger att riktningsvärde är otillräckligt, att de har inga svårigheter att se att det finns effekter. Ja, då säger han, det är upp till svenska folket att bestämma vem du vill lita på. Men frågan är, när gavs vi den möjligheten? Alltså när det gäller riskerna vid tvångsexponering. Och när gavs SSM det svenska folket, alltså osäkerhetsmyndigheten, när gav de det svenska folket möjlighet? De låtsas ju som om de här 253 vetenskapsmännen överhuvudtaget inte finns. Och det här är också ett roligt citat över hur experter fullständigt omoraliskt ljuger rakt upp och ner. Så här sa hon 2009, och hon har alltså också suttit i en massa expertutredningar och bortförklarat riskerna med strålning. Hon har inga indikationer på några effekter. 2 år tidigare skrev Independent i Storbritannien om hennes studier, om hennes egen forskning. Det står att mobilstrålning skadar din sömn. Mobile phone radiation wrecks your sleep. Det var hennes egen studie. Här står hon inte ens någon indikation. Det här är ett praktexempel på hur djupt ohederliga myndigheternas experter kan vara. Och det här tror jag vi måste hoppa över, för jag tror att vi börjar närma oss. Jag vill gå igenom vad vi ska göra här framöver. Det här är lite om miljöbalken. Bevisbördan har ju lagts nu på vi drabbade. Och den sätts så hög när ribban av myndigheterna att vi aldrig kan nå till den. Vi kan aldrig nå till den. Men egentligen enligt svensk miljöbalk så är det industrin som har med bevisbördan. Det ska falla på industrin. Nu slipper de undan det på grund av myndigheterna som säger att det finns inga risker. Utan att de ens har behövt visa det. Och alltså åtgärder ska vidtas redan om det finns skäl att anta olägenheter. Alltså det behövs inte särskilt mycket.
forskning. Det är en väldigt låg nivå. Och sen är det så här, en verksamhet som kan befaras försämra det allmänna hälsotillståndet får inte tillåtas enligt stoppregeln 2 kapitel 10, miljö-10-paragrafen. Och jag menar att vi är där. 5G-skydden kan befaras och redan 4G kan befaras försämra det allmänna hälsotillståndet. Utan tvekan. Så då ska det inte tillåtas. Och här är ett citat av den kontroversiella Donald Trump, men just i det här fallet tycker han säger rätt. The fake news media are the enemy of the people. Därför att när media på det här sättet bedriver rena PR-kampanjer för telekom om hur fantastiskt 5G helt undanhåller kritiken och påstår att kritikerna skulle vara konspirationsteoretiker, del i rysk anti-väst-kampanj, allt möjligt, foliehattar, allt vad vi kallas. Och det här senaste är Sveriges Radio, ett nytt virus. De påstår att vi som är kritiska till 5G-utbyggnaden tror att masterna sprider coronavirus. Ja, men alltså, det är ju oftast, det är så mycket konspirationer, Mona, så att det är inte och det är så synd om de stackars små telefonbolagen. De utsätts för vandalisering och attacker. För att människor är så konspiratoriska och dumma. Har det varit något i Sverige? Har det varit något i Sverige någon gång? Det vet inte jag, men jag har inte läst det. Marie Mast i alla fall. Och sen har de till och med låtit en professor från Ericsson säga att det finns inget stöd av att någon allt detta kan. Du kan till och med vira dig runt en mobilantenn kroppen. Du kan vira dig så här. Han har fått en inbjudan den där professorn av Anders Sydborg att vira sig runt den där på järnkorgen. Vi ordnar en stege så han kan klättra upp. Han har inte accepterat inbjudan. De som installerar dem får inte vara så här kommer det att gå. Om vi inte gör något gott och stoppar det här. Det kommer att funka som Titanic. Eller folkhälsan. Sänkas. Ja. Det här tror jag också vi hoppar över för vi har bråttom tror jag. Det här måste vi prata om nu. Åtgärd, vad gör vi? Vi rekommenderar att alla måste mäta strålningen. Skaffa en strålningsmätare. Det finns den här lilla. Den mäter i intervaller, inte i exakta siffror. Men jag personligen tycker den är praktisk och bra. Den är jätteenkel att ha en väska eller något att ha med sig överallt. Den heter Acousticon 2 och säljs av RTK i Stockholm och kostar runt 2000. Sedan så finns det en liten mätare som heter Tenmars som Anders Sydberg ofta använder. Tenmars 190, den kostar också runt 2000 kronor. Och den kan även mäta lågfrekventa magnetfält. Den ser ut så. Precis, bra visat. Och sen så finns det en annan som heter Cornett, jag tror det är någon som har den där. Också lite kostar väl också mellan 2000 och 2500, beroende på modell. Ja, strax ner om 2000 om man är medlem i någon utav. Okej, okay. Ja. Och sen så finns det en som heter Elma 92. Och den är lite större, den är lite mer så här. Och sen har den en rund boll, en antenn på toppen. Den säljs av Elma Instruments. Också en bra prisvärd mätare som kostar lite drygt 2000. Avskärma vid behov. Det går att skärma strålningen med olika material. Exempelvis så finns det ju tyger man kan hänga för fönstret. Om man har en basstation på ett visst håll så kan man hänga en tyger längs hela väggen. Är det någon särskilda tyger? Ja, det är särskilda tyger. Bland annat framförallt Swiss Shield kan jag säga. Och det är med invävda tunna silvertrådar. Och det dampar ju 99% drygt. Så att jag har ett exempel från Göteborg, en man som fick ett par som fick en basstation 70 meter från lägenheten. De hade 100 000 mikrowatt vid fönstret. När man satt upp det här tyget längs hela väggen över fönstret mot basstationen så fick de ner till 500. Alltså från 100 000 till 500. Vilket är ju en jättebra reducering. Sedan finns det ju också, det finns färg etc. olika lösningar. Filmer man kan sätta på fönstret. Men jag tror att det där tyget är det bästa. Om man vill titta ut genom fönstret kanske man väljer det. Det finns ju en variant till som är på sig. Det är de här valda. Ja just det, man kan också man köpa det som tyg. Sängen på hänga över sängen. Valda kallas det.
Och många av de där materialen säljs också av RTK på Kassö. Rickard Turekalle på Kassö. Och sedan rekommenderar jag att man minimerar sin egen användning. Och det måste man ju kontrollera då, för man kan ha dolda källor till egen utrustning som sänder mikrovågstrålning i det egna hemmet. Exempelvis, många skrivare idag sänder skyhöga nivåer av strålning, mikrovågor, för de har inbyggd wifi. Jättemånga konsumentprodukter idag har dolda, eller som folk inte känner till. Häromdagen var det en mätning i en lägenhet, och det var ändå en civilingenjör. Han mådde dåligt. Han visste inte att han sov med wifi-router 30 meter från vidare. Oh shit! Skyhöga nivåer. Nej, vad sa jag? 30 meter. Ja, precis. Det är lite fel. Munnen har packat. Men alltså väldigt nära huvudet. Utan att ha förstått att han utsatte sig där med för höga nivåer av mikrostrålning. Det är många produkter. Därför det är också inte bara för omgivande basstationer. Men det är även viktigt för sin egen, för man kanske inte har koll på alla saker som kan avge strålning idag. Det är väldigt viktigt med en egen mätare. Och då måste man ju förstås stänga av de där sakerna som strålar. Och vi har de här smarta, osmarta elmätarna som kommer allt ner och som sänder jättehöga nivåer av strålning. Och vad gör man där? Ja, det finns ju en lösning om man har ett eget hus. Då kan man möjligen dra en förlängningssladd och som man... Ett företag som finns i Norrland, Aman Konsult, sätter upp en riktad antenn på taket som istället för att stråla åt alla håll och kanter nere vid själva elskåpet, så för man över strålningen till en riktad antenn som riktas mot någon mottagare för de här energibolagen. Och då får man bort strålningen från det egna huset åtminstone, som är sen bara ett smart strål. Men annars är det väl att man får skärma av den där eländiga elmätaren. Det kommer ju också vattenmätare nu som sen ska sända helt i onödan. Mikrovågor som människor får problem av. Så att, det finns många anledningar till att ha en egen mätare. Och då finns det ju bland annat Anders Sydberg på och det här företaget RKO Sweden för att skärma av en till exempel en sån här osmart elmätare, skulle man ju kunna testa några av de här burarna han säljer med de här sträckmetall som dämpar strålningen jättebra. Men det är större än då 5 meter bort, jag har testat det. Ja, det tror jag. Och skyddsnät studsar jordstrålning och andra sändare mot också, så det kan bli värre. Okej, ja. Nej, men det kan vara komplicerade saker att skärma. Det kan vara komplicerat. Och vad vi bojkottar förstås, 5G-tekniken, vägrar använda den där. Bojkotta gärna så mycket ni kan i övrigt, den trådlösa tekniken. För att det här företaget drivs ju av pengar. Om intäkterna dränerar så har de ingen anledning att fortsätta bygga ut, etc. Och vi måste hjälpa till, va? Hur kan man undvika att använda 5G? Är det att inte köpa sådana telefoner, inte köpa nya telefoner så länge det går. Vad de planerar det är ju att släcka ner 3G så de tvingar över. Det är så de gör. De kommer att tvinga över konsumenterna på 4G och 5G. De kommer att stänga ner de andra. Och vad vi, eftersom medias blockad, myndigheternas blockad, så gäller det ju att vi alla hjälps åt att sprida information, att våga tala om det här med vänner och bekanta och att hjälpa till att få tillstånd med en förändring. Finns det några rättegångar som ni driver? De där människor med näsblod, försöker alltså, de? Det känns ju med tanke på hur svenska, vi har ju drivit olika ärenden genom åren, men det känns ju som att det svenska rättsväsendet är totalhavererat. Totalhavererat. Det fungerar inte så som människor tror att det fungerar. Jag skulle vilja säga att det är under kontroll. Det finns inget objektivt rättsväsende, fungerande rättsväsende i den här frågan i Sverige. Människor är totalt rättslösa som hamnar i sådana här svåra situationer, som den här kvinnan med barnet
högst upp i det där. Bostadsrätt. Ja, men alltså, jag menar, svaren man får när man klagar på det här till miljökontoret, om man vänder sig till den vanliga, det är en upprepning av Strålsäkerhetsmyndighetens lögner. Mm. Och det är ju första instansen, och sen om du överklagar då till länsstyrelsen så blir det återigen att du möts av citat från Strålsäkerhetsmyndigheten. Så det spelar ingen roll om du beskriver att du är mer eller mindre döende av det här. Så är det bara ett kallt avfärdande svar. Och det spelar ingen roll om du har expertutlåtande från olika experter eller läkare som stödjer din tes. Det spelar ingen roll. Det är min erfarenhet tyvärr. Det måste till en massiv opinion. Ja, men hur ska vi, nu kommer det till riktigt. Hur ska vi göra för att få fart på det? Du vet vad jag brinner för. Det är att gå ut och prata med folk och mäta. Det är jättebra det du gör. Ja, men hur ska man göra för att få folk att hjälpa till? För att de flesta pratar. Om jag delar på Facebook så har jag inte visat. Sociala medier är ju också idag ett viktigt informationsmedium. Det är ju viktigt. Man når många via sociala medier. Men inte på samma sätt. Jag kan säga i min grannskap. Jag är på att dela och dela. Det var inte förrän jag personligen kom och pratade med dem. Och då landade det. Ja. Och det är ändå så att nu har vi tryckt upp en vansinnig massa flyers. Som ska synas på hela stan. Ja. Och, de här? Ja, just det. Alla olika som vi delar ut till folk. Och som jag sa till dig förut, så är det mycket lätt att få folk att ta emot dem här, för de vet ingenting. Men vad jag skulle behöva är lite mer hjälp ute på fältet. Ja. Jag får gärna ta mitt telefonnummer sen. Vi har träffar flera gånger i veckan där vi delar ut flyers till folk och berättar om det här. Vi ska se hur bra det går om vi behöver vara med. Jag bor utanför Norrköping bara på natt. Va? Jag bor utanför Norrköping. Ja, men du vet, i Norrköping var det Tina Hedenqvist. Ja, vi har några stycken där. Jag har sett det. Jag har inte kontaktat dem. Men... Ja, men gör det. Men kontakta Tina, ja. Men det blir ju jättetrevligt. Det är ju faktiskt det är mycket roligare och enklare att jobba om man är en grupp och man samarbetar. Man har det trevligt tillsammans. Man kan inte kämpa med det här ensam. Nej. Det går inte. Men vi är ute. Du har inte öppnat mig med ute sommaren. Men jag kommer ju vara med också. Och det är trevligt. Det är en allvarlig fråga när vi är ute tillsammans. Och man får självförtroende. Och speciellt nu när det går så lätt. Ja. Alltså nu, jag tror ni kan finna över. Det går verkligen lätt. Har man en mätare, och vi har alltid mätare med oss sina egenskaper. Har man en mätare och bra flyer så är framgång garanterad. Sen tar jag några flyer från Stockholmsstiftelsen. Jag har alltid inlett kontanje i min väska. Och det kan vara att köpa ridstövla till dottern. Jag är där och där. Och så bara varsågod, där och jätteviktig information. Och så är det lite klistermärke med vi strålninghälsorisk, vi stoppar 5G som jag är admin i och strålningsupproret så att de går med i båda grupperna, ser Anders videos. Man kan liksom i det här lilla livet kan man också dela. Alltså vi har många hjältar i Sverige som jobbar med frågor. Det är många i Sverige. Det är många nu. Det är fantastiskt. Men vart man än går kan man alltid lägga till exempel. Det är en begynnande revolution. Men till exempel på läkare, nu ser vi ju två läkare på två veckor har varit allvarligt oroliga. Patienterna också. Om man ändå går till doktorn eller ska, lägg en i väntrummet. Mm. Därför att patienten kanske undrar, är det därför jag har så ont i huvudet? Mm. Man kan alltså beställa den här av oss mot, du vill gärna ha bidrag för kostnad för tryck och porto. Men det går att beställa hundratals av de här olika flygbladen som ni kan läsa om och se och studera på vår webbsida från oss. Och vi anser ju då, baserat på olika rekommendationer från andra expertgrupper då, att strålning förut överstiger 10 mikrowatt i bostaden för bra hälsa, för långvarig bra hälsa. Och 1 mikrowatt per kvadratmeter i sovrum, alltså vid sängen, inte i sovrummet, där man sover. Det kan vara svårt att uppnå idag, men det går och i många fall med olika åtgärder. Och då, för att uppnå det, är det återigen väldigt viktigt att ha en mätare så att man kan se vad man exponeras för. Och detta gäller ju särskilt då barn, äldre, sjuka och dem med särskild känslighet. De som har blivit drabbade, kan de hjälpa till? Det är som att få ut i dagspressen. Absolut, och den dagspressen. Alltså, jag uppmanar alla, alltså, visa här Anna-Marie, du har ett perfekt insändare. Jag är jätteglad idag. Alltså man skriver insändare, debattartikel till lokaltidningen och här har Anna-Marie fått en insändare idag. Tiff, så varför lämnar föräldrar över barnens hälsa i telekombranschens händer och varför pratas det inte om detta i Sverige? Där har de haft framsidan. Ja. Och sen så inuti dem så har de inte ganska stort också. Då går det ut med barn och mobiler och strålning och Europarådet.
Skriv insändare. Debattartiklar. Ring medierna även om de är böjda. Till slut kanske det blir liksom att om många ringer så kanske de till slut gör något. Sen har vi på Facebook något som heter Ortsforum. Och jag tänker, jag har lagt upp förbund på politiker, men nu är det lätt att sitta. Sen kan jag gå upp en bild från i Bålsta centrum som heter Bålsta diskuteras. Man nästan, det är 8000 medlemmar. Och det finns Jönköping, där händer i Jönköping, Karlskrona diskuterar. Det finns massor av lokala forum som man kan gå in och lägga upp sina åsikter där. Och då, jag fick alltså nya medarbetare i Bålsta bara för de som hade likat mitt inlägg i kommunen. I styrelsen som diskuterar vagbrytaren.se. Gå med där också, för att då kommer det in pengar som vi kan använda och samarbeta med Språkstiftelsen och göra nytt material. Det finns fint material hos vagbrytaren också, både om insekter och barn och mobiler och sådär. Och så kan ni ju börja få mejlar för vår kärle statsminister. Men det som är problemet är ju att det är väldigt många människor, 128 eller hur många? 28 000 har ni, eller? Ja. Precis. Så det finns ju verkligen människor. Men sen blir det här, deras energi blir ofta som ett skott i luften. Men ifall vi börjar hålla mänskliga domarringar så som våra förfäder gjorde. Och återkräva vår markrätt. Och de har inga avtal med markägarna, folket. De har bara avtal sinsemellan. Och det är ett tecken på fascistisk korporation. Det är definition på det. Att de har avtal sinsemellan och inte med folket och markägarna. Då, även om det är domstol av några människor som kräver den rätten, så kan de, det är tyngre beslut än internationell rätt. För det är markägarrätten. Du hade en fråga. Det där är något som vi måste lära oss och sätta oss in. Ja, men jag har efter det här, ni kan komma fram till mig, jag ber er att komma och prata med mig. Och vi kan ta beslut fort och vi kan sprida beslut. Och vi kan omyndigförklara dessa brottslingar i rätten. Och vi kan ta beslut att upplösa dessa bolag, för det är businessbolag. Det är inte våra... De är inte bemyndigade av oss, nej, folket. Nej. Och det kan gå fort. Tack. Mm. Jo, vi skulle göra de här mätningarna. Mm. Ska vi rapportera eller vad gör ni då? Det blir väldigt bra att dokumentera mätningarna. Gärna med foto, kanske alla helst att man videofilmar vad mätaren visar. Och man beskriver också vad datum och plats. Och sedan även att man beskriver avståndet till basstationen, om det då är det man ska dokumentera, hur mycket strålning man har. Det är viktigt, och sen är det viktigt om man har ohälsosymptom på grund av det här, att man skriver ner och dokumenterar det. Och kanske allra helst att någon bevittnar och intygar att den här personen har berättat och lider av de här symptomen. Och sedan att man går till läkare och får det infört i journalen. Och sedan då är det så att man har fått en basstation eller mask i närheten som gör det sjuk. Då bör man ju anmäla det till miljökontoret. I en anmälan, där har vi en mall för det som vi kan skicka om du behöver hjälp med det. Och sedan är det även viktigt, tycker vi, trots att de säger att vi har ingen möjlighet att hantera det. Vi tycker det är väldigt viktigt att man anmäler till både Strålsäkerhetsmyndigheten och Folkhälsomyndigheten att förslagsvis... Jag har fått upp en basstation nära min bostad. Jag har sedan dess fått de här symptomen. Sömnsvårigheter, huvudvärk etc. etc. Jag anser att de här symptomen beror på strålning. Jag har mätt upp sig och så mycket strålning. Och jag förväntar mig att ni vidtar åtgärder för att skydda mig och andra mot den här formen av skadlig strålning. Och så skickar man in det till Strålsäkerhetsmyndigheten och Folkhälsomyndigheten. Och även om de säger att vi har ingen möjlighet, lalala, vilket de kommer att göra efter 4 månader.
Så den får ett anonymt svar från EMF-svar. Ingen skriver under det. Då är det ändå så att det här kommer in i deras diarie. Det blir ett framtida bevismaterial mot dem. Och många anmäler det här. Tänk ni att, låt oss säga att vi har 10 000, 100 000 människor i Sverige som är allvarligt sjuka som har de här symptomen. Tänk om 100 000 skickar in det här till myndigheterna och vi sen kan gå in och hämta det här med bevismaterialet. Så finns det deras diarie. De visste det här. De fick in det här. De kan inte säga att vi inte visste något. Det är ändå viktigt att det dokumenteras. Och sedan är det viktigt att de skickar till oss också. Så vi skulle kunna då, vi kan gå framledes och göra en sån här beskrivning. Vi kommer aldrig lämna ut några personuppgifter. Vi kommer inte ens att spara dem. Alltså vi kommer bara använda det för att visa att så här ser situationen ut. Människor utsätts för det här och de har de här symptomen. Finns det ett mätprotokoll som Anja Hedersson har tagit, det ska vi säga, det innebär precis hur du kan skriva. Och det finns även symptombuketter som Mona pratar om. Det finns dels som kring Facebookgrupperna och medlemmarna i vårdbyten har ju fått ut i sitt. Fast det är bättre tycker jag att man själv fyller i vilka symptom man har. Ja. Därför att jag upplever det som mer trovärdigt att man själv beskriver det. Jo, men det är, man klickar in själv, så man laddar ner och klickar in själv, sen får man ta ut den på papper. Men det är nog faktiskt bättre att man skriver med det. Ja, man själv skriver. Jag har sömnproblem med huvudvärk. Ja, jag tycker det. Men det är ju socialtjänsten som är lite. Ja. Ja, man skulle kunna säga att man har så. Det är ju Folkhälsomyndigheten och Strålsäkerhetsmyndigheten som har delat ansvar för den här frågan. Och när det gäller arbetsmiljö, om man utsätts för det här i arbetet, så är det arbetsmiljöverket. Och sen är det så här förstås viktigt att leva hälsosamt och äta bra. Äta, eftersom strålning orsakar oxidativ stress, fria radikaler, är det väldigt viktigt att äta antioxidanter. Men det här är ju liksom ingenting som hjälper när man utsätts för de här skyhöga nivåerna, men det stärker kroppen lite i alla fall. Det kanske ökar dina chanser att gurkmeja, ginkgo biloba med mera. Sen är det väldigt viktigt med rörelse, motion och att vistas ut i naturen. Och det är särskilt viktigt att sovplatsen hålls så strålningsfri som möjligt. Ta gärna och gör sovrummet helt elektronikfritt, fritt från all teknik. Man kan också, om man har en egen bostad, eller jag vet inte hur man kan göra det i lägenheten, men man kan faktiskt, man behöver faktiskt ingen lampa när man sover. Man kan ha en ficklampa om man behöver gå upp och tända. Så ett sätt att minska strålningen med samlade, det är att skruva ur proppen just i sovrummet på natten. För att man utsätts ju för strålning, elektrisk och magnetfält från alla elledningar som går runt i väggarna. Som bidrar till den samlade mängden av strål, sån här artificiell skadestrålning som vi utsätts för. Så att där man kan reducera, där ska man göra det. Där man har kontroll i sitt eget hem. Så det räcker inte bara att dra ut kontakten då? Nej, det räcker inte. Har man dåligt installerade elledningar, och det är ju mycket högstrålning från elledningar. De här symptomen, är det det man kallar för elöverkänslighet? Ja, vissa kallar det för elöverkänslighet. Jag tycker ju att det är ett dåligt begrepp, därför att det handlar inte om el bara längre. Och det är inte heller någon överkänslighet. Det är inte vi det är fel på, utan det är ju den här strålningen som det är elskada. Förlåt, vad sa du? Nej, det är ju någon slags diagnos eller erkännande. Ja. Mm. Dåligt med det. Inte det. Man kallar det för erkänd funktionshinder. Ja, det är fel på dig alltså. Nej, men alltså, du sa det är erkänt att det är fel på dig, att du är. Och det finns inga bevis om att det finns ett orsakssamband. Så illa i läget, det är så man hanterar det. Så det vi tycker att det ska vara en medicinsk diagnos. Det ska vara erkänt att den här strålningen skadar. Det ska vara en medicinsk diagnos för den här symptombilden.
eller olika effekter av den här strålningen som det kan utlösa sig. Men framförallt den här typiska symptombilden av sömnsvårighet, huvudvärk, yrsel med mera som vi beskrivit en lång tid. Men det motarbetas kraftfullt av telefonbranschen och elbranschen. Så att, men visst, det är parallellt med elöverkänslighet. Men elöverkänslighet var ju ett begrepp som kom på 80-talet. Då det främst var datorer och el som ställde till problemet. Då hade vi inte så mycket trådlösa teknik. En bra tips är kolpulver. Inte innerligt, men på väggen. Mm-hmm. Den där svarta i de dyra färgen. Det är väl kolpulver, eller hur? Mm. För jag trodde att det var metall, men det är jättebilligt kolpulver. Du menar att man ska göra då? Jag vet inte riktigt, men det är jättebilligt förmodligen att göra det själv. Bara köpa kolpulver för peanuts. Men det här är återigen det här du gick igenom när man börjar göra en lista av det. Så, det här är de här flygbladen och så som man kan beställa av oss om man vill hjälpa till i informationsrevolutionen så att vi får en ändring på det här vansinniga systemfelet. Kan man köpa en guldmässing av nu? Det kan du göra. Det kan du göra. Du kan få ta med. Ja, det kan du göra och så kan du bara skänka ett bidrag. Och, eller helst hanterar jag inte kontanter för stiftelsen. Det ska inte stiftelsen det här. Det här är min privat, alltså det är en annan sak. Men om man vill, det går bra att ta här idag. Om jag har fler tror jag. Så det kan man beställa också, hundratals av oss. Hur mycket behöver vi? Den 20 i nu. Nej, det går bra att sluta nu. Jag ska göra klar. Så här ser de ut. Så. Vi måste stoppa 5G. Ja. Okej, tack för mig. Tack. Så får vi inte glömma bort på lilla lott som vi har här, en uppdragning. De här gula lapparna fick i entrén i en fribiljett. Ni kan alltså vinna en fribiljett till ett varsitt förlag under hösten. Och jag tänkte Mona, vill du göra en lott här? Ja, kan jag göra. Alltså jag får ordning på min plastskål. Det är så här vikbar skål. Så. Och så vet du, vända ordentligt här. Borom, borom, borom. Nummer 09, alltså 9, den gula biljetten, nummer 9. Har vi någon nummer 9? Eller hur? Det var jag. Det är Hildegard. Det är Hildegard. Jag visste det. Tack så mycket. Ja, jag är här. Jag håller på med mamma. Jag har översatt något som heter Hela. Men hur kan inte någon annan grej? Nej. Ja, vad roligt. Vad roligt att du förstod vad jag sa. Ja, jag har också hört om det där liksom, och personnummer. Ja, precis. För man har fått sin hand.
jag har fast hemtelefon som jag pratar med, det är liksom ibland. Ja, sådär. Jag måste jag. Skaffat liksom sådär. Så. Men det är de här sidorna. Sen har du fisk? Ja. Ja. Är du med i våran grupp? Nej, är du med i språkskydd? Alltså så här är det, jag är admin i grupp med 26 400 personer tror jag. Som heter så här, det ska jag också skriva. Då söker du på Wi-Fi. Hej Play. Du kan en del, ja? Nej, jag har en kompis som är... Jaha, ja, men jag är intresserad av så. Och att jag inte tycker om utveckling. För det jag håller på nu med är att skaffa en sån där folkdomstol helt enkelt. Ja. Ja, du vet att det är ja, det vi kommer att föreslå nu, att vi efter det här föredraget bara läser upp det här och tecknar under och skickar in till dem ett folkdomstol. För vi är här, vi kan vara ett folkdomstol här och nu. Ja, alltså det är ju så här, det är ju så flata i hela. Svenskar är ju så flata. Men det behövs inte många. Det behövs inte många människor som håller domstol. Våra förfäder gjorde det alltid. Ja. Svenskarna gjorde det alltid. Ja, visst, våra dalmasar och de där vad de heter. Du hade inte tid att betala. Men jag har inte romerska pengar. Jag arbetar för Sveriges urfolk som äger marken här. Jag kan ge er urfolkscheck. Nej men alltså, vi vill ha 150 kronor, då får vi ordna det på något sätt. Det är det det kostar. För det att hyra den här lokalen och allt vi gör. Jag förstår, all ära till er tjejer. Ja, men jag arbetar med statsförsvar och vi måste ta beslut här idag. Du arbetar med statsförsvar? Ja. Och ni ska ta beslut? Folkförsvar. Vi ska ta beslut här idag. Just vi läser det här beslutet. Min bror har jobbat inom samhällsskydd och beredskap som en av de högre cheferna där. Och han betalar med honom någonstans oavsett. Men du kanske vet beviset på corona? Alltså, har du sett beviset på att det finns corona? Jag har haft corona i 2 månader, så jag vet vad det handlar om också. Och han jobbar ju då i samhällsskydd och beredskap, MSB, som en av de högre cheferna. Men då litar du på honom? Han betalar när han går. Och han har ju bra lön. Han har bra lön och vi har definitivt inte bra lön. Nej. Idag jobbar vi gratis för att alla ska få möjlighet. Jag jobbar alltid gratis. Men hacka inte på mig tjejer, för jag räddar er och era familjer. Så är det. Hallå, det är jättebra. Men du räddar mig bara om du betalar entré precis som alla andra. Så det är 150 kronor. Jag vill inte tjafsa med dig, men du måste. Kan du ge mig faktura i så fall? Du kan få en faktura, du kan swisha. Har du möjlighet till att swisha? Ja. Det inte ja, det. Det idag. Nej. Om du betalar en kontant så skriver du reseräkning. Ja, precis. Smart. Så det kan man göra. Men då gör vi det. Då får du ta det som det är. För att rest måste vara rätt. Ja. Intressant, för det har bara gjort att ni måste överleva. Ja, absolut. Men ni har alla som jag kan sitta på socialbidrag. För att lägga priset sen i mars och gröta. Vet tjejer, det här är ju otroligt fint det ni gör. Men det händer ingenting. Sen har vi en liten betyg. Men jag kan ge er urfolkskvitton som ni kan begära att kommunen konverterar. Ja, fast vi vet ju mat som alla andra. Nej, men vi måste införa våra betalningsmedel. Det är det jag menar. Ja, det är så. Nu får ni ta det. Ja, men då gör jag så att vi har ett litet kvittoblad och så skriver vi någonting som blir bra. Okej. Okay. Fixar det så? Ja. Ska vi ta den nu då? Med, vad heter det? Med ett bankgiro eller någonting? Ja. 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 Okej. Okay. Då tar vi den. Ja, jag skriver. Okej. Okay. Ja, skriver det. Och så då skickar du in på bankgiro. Ja. Ja. Mona kommer ju säkert igenom att eftersom vi ser det som riktigt det Mona kommer med, så sätter vi också ner priset. Vi tar inte bara 200 eller 250, vi tar 150. För vi ser det som så otroligt riktigt det hon har. Men att komma med henne, vi kommer tillbaka till oss igen. Men det är samma sak som gäller då. Så vi tänker på det. Så att det blir fel look. Vi är alla ju liksom lika värda i slutändan. Bara de som har pengar är värda. Uppenbarligen. Alltså... Det finns de det här systemet är fel. Vi behöver inte tjafsa. Nej, ge mig kvitto bara. Det tycker inte jag heller vi ska
Säg jag heter så får jag visa där, men jag bara heter Henrik. Bara med nedrätt, annars skiljer alla. Jag heter Anna. Men Anna är så klen. Nej, men jag vet att du ljuger. Jag ljög inte. Nej, jag kallar dem här till sig. Nej, jag menar så. Du menar att jag kommer att ljuga? Ja, det är 100% där upp den. Ja, det är nästan som en dekoration. Det kanske luktar lite då man inte eldar på den. Det, är, så hund, det gör de. De doftar ändå. Ja. Det är 100% ett rent bivax. Ja. Det är bara väldigt sådär. Ja. Nu ska jag se, jag ska hämta lite nytt. Jag tänkte lite på vår dam. De här sällskapen, håller de några möten här eller? Ja, de är fortfarande aktiva, ja? Ja, ja. Wow. Mm, vacker. Stod det nykterhet här, ja? Ja, just det.